Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna till ett nytt runda bordsamtal. Och idag har vi en ny gäst i vår panel och det är Johan Wallin. Så välkommen Johan. Tack så mycket. De andra gubbarna känner ni igen. Det är ju Daniel och Bernt och Roger. Gubbar, jag vet inte. Nu umgås du med gubbar, då blir man gubbe, Daniel. Så det är kört. Den här ungdomens glans är borta. Det är bara i Kiss FAQ du kan vara ungdom, inte här. Ja, här är det hårdare grejer. Men idag är ämnet Alive. Och det kastade jag ut till de här pojkarna att vi ska diskutera alla skivor det står Alive på band. Jag har några till skivor som jag kan sätta dit det ordet. Det blir vi har haft en diskussion med Bernt vad det betyder. Han hade inte förstått programidén med Alive, men det hade alla andra gjort men inte Bernt. Han hade laddat upp med en hel hög. Ja, alla de här är Alive. Ja. Men ska vi börja här då? Så jag slänger ut första frågan här nu då. Att Alive som kom 75, det var ju genombrottet. Så det. Och det var en mäktig liveskiva. Var det den som gjorde dem till superstjärnor eller Destroyer-albumet efter? Ja, det var ju Alive som öppnade dörrarna för dem helt klart. Så var det ju. Destroyer tog ju inte fart direkt. Det tog ju ett tag innan den började sälja. Och det är ju mer i efterhand. Destroyer är ansedd som en juvel liksom. Det tog ett tag innan den drog iväg. Utan Alive öppnade allting. Det var ju där de fick fram energin och kraften som de alltid hade i live. Men lite konstigt är det ju, mycket av den där skivan är ju inte gjord live antar jag. Men den låter ju... Den är jättelive. De tre första skivorna är väl så, men jag gillar Dress to Kill, tycker det låter rätt coolt som en popskiva, men det var ju som en uppdatering av alla låtarna så att allting lät ju bättre i alla fall än vad det gjorde på Harder Than Hell och Kiss, så att det är klart det var Live som liksom slog in. Men jag kom på här en ordvits här nu, du sa att det var inte live. Men det står ju inte det på skivan, det står Alive. De är levande, det är lite mer levande musik på skivan. Så vi kanske har missförstått det där ordet Alive, att det betyder inte live. Nej, utan den där så kanske det tagit slut med Destroyer. Att ingen hade ens lyssnat på. Ja, man vet ju inte. Men det är ett jättehäftigt live-dokument. Och den är ju fortfarande ansedd som en av de bästa live-skivorna generellt av vanligt folk som inte ens är Kiss-fans. De förstår att den är bra. Men var det inte också snack om att vem var det som drog igång det, att Bob Kulick hade gjort overdubsen på den här skivan? Det är bara bullshit. Ja, men det var väl den här gästen som kom in på det var Three Sides of the Coin. Precis, vad fan. Men med Destroy, om inte jag är helt ute och cyklar, så har jag för mig att Paul dissade den skivan i början. Ja, de har dissat den. Ja, när den inte sålde, Ja, den var jättedålig. Vi ska tillbaka till rock'n'rollen igen. Och sen helt plötsligt så slog Beth igenom. Då var det värsta. Den här skivan är så jävla bra. Men Roger, var inte ganska kul där på sent 80 och tidigt 90-tal när de släppte en ny skiva? Då var det alltid en blandning mellan Destroyer och ett annat album. Ja, varenda skiva till och med det äldre led som Destroyer. Ja, men det gör den i viss mån ibland. Ska vi släppa in Johan? För han var faktiskt den första som han räckte upp handen och sen så talade Daniel. Ja, men det är lugnt. Nej, men jag skulle vilja säga att Kiss hade ju faktiskt börjat bygga sin fanbase redan innan Alive släpptes. Så att man spelade ju på lite större ställen än vad man gjorde till exempel 74. Så att jag tror att hade Alive inte släppt, så tror jag ändå att Kiss så småningom hade liksom kommit till den här med Destroyer. Det tror jag faktiskt, för att som sagt det var ju ett väldigt fascinerande liveband 75.
Så att ja, det är väl delade åsikter om det där. Och sen är det ju även ekonomin som påstås att Alive räddade ju Kiss. Det är ju inte riktigt sant. Men det kanske det kommer en fråga lite längre fram. Ja. Men absolut. En annan fråga som jag har då, som jag ska slänga ut i samband med det. Var Alive sista vuxenskivan för Kiss? Vad menar du med vuxenskivan? Titta på baksidan så ser du publiken där. Det är inga barn. Jaha, jag tänkte så. Det är 16 och uppåt ungefär. Det är inga barn på den skivan. Är det sista vuxenskivan? Ja, fast det var väl ganska, om man tittar på Destroyer och Rock'n'Roll Over-turnén var det väl. Det var väl kanske mer Love Gun när dockorna och det här kom. Man blev mera, så att säga, ett familjeband. Vilket är ju inte något fel så, men jag tror att det gick ju ner lite grann i åldern ju med att man började släppa, så att säga, dockor och såna här som tilltalade barn, serietidningar och annat. Men tittar man till exempel på spelningarna i Japan så ser de ju inte så jätteunga ut, utan det är ju tonåringar och kanske upp till 25-30. Det är svårt om jag ställer om frågan då igen då, var det sista gången de var farliga? Nej. Inte heller? Nej. Jag tyckte de var ganska farliga hela vägen till Dynasty. Det var väl där det bröts för mig, tyckte jag. Då blev det lite mer superhero. Ja, jag håller med dig faktiskt. Om man tittar i hur tiden såg ut då, alltså inte att vi nu tittar tillbaka i backspegeln, för vi har ju så mycket mer fakta idag. Och så tittar jag, i alla fall jag som då 14-åring 76 och framåt, jag kan ju bara säga att det fanns ingenting barnrelaterat eller någonting som skulle kunna på något sätt låta barn känna ett intresse för Kiss. Men det som i så fall jag skulle vilja säga är det som bröt mark var ju Marvel Comics-tidningen i så fall. För att då kommer vi in till den här myten att så fort som man gör tecknat så är det för barn. Vilket inte heller är sant, men många går ju på den myten. Men då talar du emot dig själv, för att det vart ju tecknat på Destroyer. Därefter vart det ju tecknat på skivomslaget. Ja. Innan var det bandbilder och då var det ett rockband, hårt, var musiken. Men 76 så är det ju imagen. Men det är fortfarande hårt och det är brutalt och det är förstörelse. Det är inte barnförstörelse på Destroyer. När du var på Gröna Lund 76, kommer du ihåg om det var mycket fjortisar där eller var det lite äldre människor? Jag skulle säga att de yngsta som jag nu i efterhand kommer ihåg, de var runt 13-14 och sen uppåt. Jag skulle säga att det kanske snittar på runt 18-19 år utav de som jag minns så här i efterhand. Och sen är det här beroende på var i trängseln som det var. Men de som står längst fram, de är runt 16-17. Som Johan trodde då att de skulle ha slagit igenom ändå om inte Alive hade kommit. Hade de kommit till Gröna Lund vid den där tidpunkten eller hade Europa blivit bortglömt om inte Alive-skivan hade kommit? Den hade nog blivit bortglömd. Det tror jag. Frågan är ju alltså rent försäljningsmässigt. Det talas ju mest om att Alive så att säga slog i USA, att den sålde väldigt bra. Men jag vet faktiskt inte hur den sålde så att säga i övriga världen. Och sen är det lite kul det där med skivförsäljningen, för att det är ju en dubbel vinyl som alla vet. Och på den tiden så det var väl då det räknades som ett exemplar som såldes räknades som 2 exemplar i och med att det var en dubbelskiva. Sen ändrade ju RIA det där, de som certifierar guld och platina och multiplatina. Så att hade man då gått efter de regler som gäller idag, då hade ju inte Alive sålt så mycket som den gjorde då. Men men det är intressant skulle ju vara att veta hur mycket skivan sålde så att säga i övriga världen. Det finns en intressant sak när det gäller prissättning. För på den här tiden så tog man ju inte dubbelbetalt för en platta. Utan GDC som var distributörer på den här tiden, de hade en kod som var 50-1, alltså fullpris och så är det en platta i.
Och Alive till exempel, den var 30-2, det vill säga det var najsare än Nice Price. Och sen fanns det ovanför 50 så var det 60 och det var de vanliga klassiska skivorna, för de var dyrare att göra, ansåg man. När köpte alla skivan Alive? Jag köpte den 75. Jag var inte född 75 så det gick. Ja, då blir det svårt. Nej, så att, någon kan ha köpt den åt dig? Nej, men jag kom faktiskt ihåg ganska distinkt när jag fick tag i den här. Jag kom in på mitten på 80-talet, så mina första skivor var ju Animalize och Asylum. Och sen började man jobba sig tillbaka, man gick på de här stökiga marknaderna som finns här i Västerbotten. Någon står och skriker om korv och ungarna springer och skriker, men du hittar något ställe där de sålde LP-skivor på den tiden. Och då, jag gick ju alltid dit. Mina polare, de åkte ju karusellerna och jag sparade mina 100-lappar för att kanske hitta en Kiss-skiva i den där backen. Och det gjorde jag, och då minns jag hittade Live på en sån där marknad. Så tog jag hem och lyssnade på den, och det här måste jag vara då kanske något år senare, 87 kanske, 86, 87 och lyssnade på den och fick då, jag hade ju inte hört någon av dem heller, jag hade ju ingen av de här skivorna, så att det var ju som spännande att ta sig an. Och jag minns den första låten jag fastnade för, det är inte det jag tycker är bäst nu, men jag tyckte Firehouse var riktigt bra på den där liveskivan. Så det var det första jag gillade där, och sen långt senare har jag ju förstått storheten med skivan och sådär, men det var så det var för mig. Jag hittade den i någon back där på någon marknad i Västerbotten. Ja, jag hörde ju den 75, men sen var det ju då Destroyer som kom. Och då började vi lyssna på den, och när jag skulle köpa min första platta så var det Destroyer jag skulle köpa, men det var ju samma dag släppte de Rock'n'Roll Over 11 november 76, så jag köpte Live alltså tidigt 77 där då. Det var inte så lätt att få loss massa pengar då. Nej, det var tuffa tider då. Ja, men jag vet ju Rock'n'Roll Over, jag betalade 29,90 för den på Lens i Skanstull liksom. Ja. Det var dyrt. Du skulle ha köpt den av mig för 23,75, Roger. Men hur skulle han veta det? Ja, men jag var ju till och med ute i hans grannförort, Trångsund. Ja. Men jag bodde inte i Skogås då. Nej, Då är det okej så. då. Hur var det med Johan då? Ja, nej, jag satt och funderade. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag kommer ihåg första gången jag hörde den, men jag minns inte när jag köpte den själv. För Dress to Kill och Alive var de två första jag hörde, om det måste ha varit 80-81. Och fattar ju inte vad det där var för någonting, men de såg ju jäkligt coola ut, och de var ju bättre än syrran som diggade ABBA. Så att jag sparade ihop... Fast de var ju rätt så lika i klädsel. Ja, jo. Men så den första skivan jag köpte var ju Hagsätrade. Då köpte jag Unmasked. För det var ju det nya då. Det måste ha varit på sensommaren, början på hösten. Men du Johan, när var det en av de första skivorna du köpte? Älskar du Unmasked fortfarande då? Ja. Det brukar ofta bli så. Ja, faktiskt. Jag gör det också. Jag älskar den skivan. Ja, och så tog det 3 månader innan jag förstod. Och när jag vände på honom så var det någonting som ramlade ut. Jag tänkte, vad fan var det där? Då var det ju posten. Så 3 månader hade den där posten legat, för det var ju en Hollandspress. Så hade den liksom, och jag vart ju så här, va? Jag är speciell, jag fick en affisch. Och så var det någon kompis på skolan som sa, ja men den kommer med affisch. Jaha, ja då var det inte så speciellt. Men det är intressant att ta upp det där med ABBA, för det här 77 och allt det här. Det var, alltså när jag kom ihåg, jag gick i skolan, så var det så här, vissa tyckte Kiss var bra och vissa tyckte ABBA var bra, och så var det lite tjafs mellan de där. Men jag gillade ju ABBA också, men jag vågade inte berätta det då. Nej. Utan jag stod som Kiss-fan där liksom. Ja, så gick jag hem och lyssnade på ABBA hemma liksom. Jag tyckte det var ett bra beslut. Ja. Så kan det ha varit för många. Ja, tyvärr är det ju så. Men om vi går på själva skivan här nu då, för vi ska ju prata om skivan. Ljudbilden på den, jag uppfattar att Alive är den skivan där du får höra Kiss råhet. Det är den här råa energin. Ja. Och det var live för mig. Det var en live-skiva. Sen att man har fått höra alla andra historier efteråt.
det skiter jag i. För jag lägger det bara åt sidan. För mig är det en liveskiva och det får vara smusslat hur mycket det vill, men det är live. De har gjort bara som alla fotografer gör. Man pillar lite i Photoshop och det var så här jag ville att skivan ska låta. Och det vart inte riktigt så när vi spelade in. Men den skivan är rå och jag kommer ihåg samtidigt som man fick de här poster med bilder och man hade bilderna att titta på. Det var så häftigt med alltihop och det här farliga. Och jag kommer ihåg den här första gången jag lyssnade. Då trodde jag att det var bomber och eld och blodregel stup i kvarten. Det hade inte jag förstått att så var det ju inte. Det har man förstått senare. Så, nej, det är inte någon blodregel. Det hade blivit dyrt om varje konsert bara hade varit eld och bomber. Och blod. Giva som spottar blod hela tiden. Ja, men det roliga är att vi sitter och skrattar åt, men tittar vi på reunion-turnén och så är det ju egentligen den turnén de pratar om att den bilden vi hade 75 och 77 när Alive 2 kommer. Hela den bilden vi har där, den förverkligas ju egentligen på reunion-turnén där det är eld stort sett hela tiden. I alla jävla låtar och det smäller och hörs och det är rök. Ja, det är väldigt mycket. På reunion-turnén. Ja, nej, inte på reunion, på End of the Road. Jag sa fel. Ja, men du sa ju reunion. Ja, då sa jag fel. End of the Road. End of the Road. Nej, men precis. Ja, men då fattar jag. Ja. För det, på den turnén har vi fått... Vänta, Bernt är inne på fel skiva. Nu håller han på att fladdra med live. Låt Bernt vara. Bernt kanske har någonting att säga om den här bilden. Ja, det är ju som sagt, det som ni beskriver Alive nu. Ni tänker ju på den här. Ja, som kom lite senare, som vi ska prata om lite senare. Oj, vilken bild. Men Alive har ju massvis med rök och grejer. Och det är rök och det är eld och det smäller i juice i början. Ja, den är allt bra. Det här. Det som är, enligt mig i alla fall, och mina erfarenheter genom åren, det är fortfarande, jag tror att en del av er har hört det här, och det är att när skivan kom så var jag precis som alla andra helt jävla salig. Den lät fantastiskt bra och det här som du beskrev, Mark, och den här råheten och allt det här, man var ju bara så himla förförd. Sen när man då hoppar fram ett antal år och man får en annan ljudanläggning hemma, och framförallt så kommer jag ihåg när CD-skivorna började komma och man börjar få ett annat ljud, och så tänker man det att fast det här låter ju inte bra. Det gör ju inte det. Jo, men du får väl ha en sub hemma, Bernt? Mycket sub får det bli. Ja, då dånar det i soffan. Och sen går vi fram tills när det kommer de här remasteringarna. Jag tror att det här är 2014. Nu kommer ju ni andra att slå mig på fingrarna här. Nej, 97. Ja, då kom de på CD. Men 2014 kom de ut på vinyl. Det var det du menar. Där kom Besserwisser-klubben fram igen. Nej, jag är alltså ute efter 2014 remixarna. Eller vad fan det nu heter. Ja. Där så börjar man kunna locka fram en del ljud, men fortfarande så anser jag att det låter inte så jävla bra om första Alive ändå. Och jag kan hur tycka kan du säga så när det är så fantastiskt? Det var nämligen det jag började med att säga, att när jag var yngre och hade min lilla fina anläggning och mina billiga hörlurar, då lät det jättebra. Men varför gör inte det nu? Har inte du blivit en så här... Vad heter så här nissa som bara söker efter det perfekta ljudet? Pedofil. Audiofil, inte pedofil. Audiofil. Fan. Har du gått och blivit en sån där nisse på äldre dagar? Att du söker... Ja, det har jag märkt. Alltid om sina ljud och hörlurar och anläggning och allting. Och låten blir bättre om den låter bra. För mig har det alltid varit så här, en bra låt är bra på i Walkmanen som man hade. Eller Walkman Summit. Vad var det vi kallar det? De här man hade? Freestyle. I freestylen diggar jag liksom Alive hur bra som helst på en gammal kassettkopia. Det är bra låtar. Sen kan det ju låta fläskigare på bättre anläggningar. Men en bra låt för mig är alltid en bra låt. Även på en dålig anläggning. Vänta bara tills vi kommer till Alive 3. Men det är ju det som är problemet med Bernt. Att han är lite för mycket, vad heter det, anglofil.
Nej, det är när du gillar England. Liksom. Vad hette det då? Frankofil. Audiofil ska jag säga. Frankofil, då är det Frankrike. Han är sån här... Homofil. Nej. Bernt är hifi-nörd. Ja, det kan man säga. Men om jag säger, jag skulle då vilja citera, nu vet inte om ni vet vem det är, Fredrik Sixtensson kallar han sig för Facebook. Ja, han är mycket så här DJ på olika ställen. Han är väl i lag med Kihlbergs styvdotter, ja. Ja, precis. De har gift sig precis. Jag trodde de var gifta för länge sedan, men de gifte sig nu. Så de har levt i synd, men grattis säger vi härifrån. Att, nu låter vi riktigt som gubbar. Han är gift med styvdottern och dottern. Och så har han levt i synd. Living Sin, det är ju från Gene Simmons 78. Men han hade förut en sida som han kallade för Skrevrock. Vilken bra namn! Det är så här rock som ska ta tag i ditt skrev. Fattar man ju direkt. Den griper tag så här, tang. Det är inte öronen som ska stimuleras. Det är här nere du ska känna att nu jävla hög den här Gene Simmons tag i den där. Och så kommer Paul och skriker Firehouse! Sitt, nu sätter de eld på den också. Så ska det kännas. Så det är det jag tycker Alive känns. Det finns en sak som är viktig från den här tiden när första Alive kom, och det är känslan av att hålla i albumet och det som ni också har varit inne på, affischer, böcker och allt vad som kan ha legat i de olika editionerna. Och det är ju någonting som verkligen hjälper till. Var det Marco eller var det Johan som pratade om Poster? Poster hjälpte ju också till, för att det som vi inte fick ut, eller det som vi inte liksom lyckas krama ur Alive, det fick vi ju i Poster. Och de livebilderna. Men Bernt, på den där tiden, hur vanligt var det att släppa dubbel liveplattor? Det var en trend. Risky business, det var inte poppis. Nej, men det var en trend både med vika ut-omslag och om dubbelalbum och om dubbel-livar. Vi kan göra en specialare om Fast skivbolag tyckte ju inte om att släppa dubbel-livare på den tiden. Det var ju lite förlegat. Och sånt om man läser. Det var ju mycket motstånd för det, men... Man har sagt som så här, att den som förstörde dubbelalbumen, det är faktiskt Billy Joel. 1982. Men han ska du väl inte dra in i en kiss? Jo, nej. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. För du ställde en fråga här, nämligen, det var inte poppis med dubbellivar. Nej. Och det är tack vare att 1982 så kom CD-skivan och det första som gavs ut på CD, det var Billy Joel. Och det i sin tur gjorde att du kunde ösa in hur mycket skit som helst på en singelskiva, och sen dröjde det inte många år förrän albumen dog ut helt och hållet. Men sen vet vi ju vad som har hänt efter 2016. Men det är en annan historia för en annan podd. Så det här heter det haptiskt, när man liksom kan hålla i grejer och det känns gött. Det gjorde ju jättemycket på den här tiden. Jag vet inte hur många söndertafsade skivomslag som jag har jämfört med sönderspelade skivor. Men det går väl hand i hand ungefär från den här tiden. Om vi tar nästa fråga, så inte ni kommer några frågor här hela tiden. Men ni spinner. Jo, men jag har en grej till om vi snackar omslaget. Ja, prata om omslaget. Det var, en gång i tiden så fanns det ju en jävla rykte om att baksidan inte var fotad på en Kiss-konsert. Kommer du ihåg det här? Nej, det har jag aldrig hört. Ja, just det. De trodde ju att det var... Ja, det var en Rush-konsert eller någonting. Ja, eller vad heter de? Joey Foe. Jag har hört att publikljudet är från en annan konsert. Det har jag hört. Ja, den där bilden, att den där är inte tagen på Kiss-konserten. Den där finns ju på film ifrån 16 maj i Kobohag. Precis, så den är ju därifrån. Precis. Men fan ska ta med sig en skylt på en Rush-konsert och ställa sig längst fram. Ja, det blir... Det låter ju märkligt. Ja, men däremot har jag hört att publikupptagningarna på de här liveskivorna kan möjligtvis vara från andra ställen. Det finns tryckt om det. Den är inspelad på 4 konserter den här. Eller 4 olika konserter om man satt ihop den. Nej. Jo, enligt Eddie Kramers papper i Kiss Story. Usch vad tråkigt. Där står i listan vilken låtar som är plockade från vilka konserter. Han vill bara ha betalt. Det finns en intressant sak här.
Det finns en intressant sak i det här som jag lärde mig nu. Jag har lyssnat igenom högupplöst med Sony-hörlurar. Ja, hela jävla skiten. Och jag lyssnar på samtliga liveplattor som är utgivna, oavsett om det är med A i början på live eller inte. Men publikljudet. Ja. Ta gärna en till lyssning, alla ni som tittar och lyssnar. Det är ta med fan samma publik jämt. Eller? Nej, det är det inte. Men jag skulle säga Bernt har en poäng där. Alltså. Jag tycker publikljudet på många av de här Kiss-skivorna är ju ett problem. Ja, det funkar inte. Ja, Roger vill komma in, men jag vill bara säga att det känns inte äkta. Redan på live misslyckas de ibland. Ja. Jag gillar någon gång när de skanderar, men det är väl på live 2. We want Kiss hör man de sjunger. Ja. Den biten gillar jag, men på live 2 är samma problem. Och på live 3 så är det också samma problem. Det var det jag skulle säga med live 2. Där är det ju publikljud hela tiden. Ja, men de är i stans. Nej. Ja, Nej, men Roger, håller du inte med om att det förstör låtarna lite grann? Ja, det är klart det gör det. Du får ingen dynamik i publikljudet. Nej, ingenting. Du måste jobba med dynamiken både i hur låtarna låter men också i hur publiken låter. De ska ju svara mot det som händer i låtarna. Ja, fast det är bara ett pålägg. Ja, det är ett sorl så här bara. Ni var ju inte där så ni vet inte hur publiken var i extans. Släpp in Johan. Nej, jag tänkte bara fråga om vi skulle nämna så att säga vad man har plockat upp, vilka spelningar man har plockat. Ja, du får nämna det. Och då börjar man ju då i Detroit 16 maj som var ju första gången Kiss spelade där. Sen var det ju Cleveland 21 juni. Sen var det Davenport, det var väl det 20 juli va? Där gjorde man 2 gig. Och där kan vi med säkerhet för att i låten Let Me Go Rock'n'Roll, där skriker Gene, vad skriker han? Okej, och så skriker han, inte Davenport, för de har tydligen, de kallas för någonting i Davenport. Ja. Så att där kan vi ju ganska så säkert, då vet vi vart den kommer ifrån. Och sen avslutade man ju 23 juli i Wildwood. Det är de 5 spelningarna man spelade in live. Sen vet vi ju inte exakt, men vi kan ju säga så här att det är ju väldigt, väldigt lite från Detroit. Det är stort sett ingenting. Nu ska jag bara säga, du räddade upp alltihop att det är vad man tror, det där är myter som vi hittar på. Nu är det K-behåll, det står på skivan. Ja. Nej, det gör det inte. Det står inte K-behåll på skivan. Vad fan står det på skivan då? Nej, det står nog ingen arena alls där. Nej. Ja, men Gene säger K-behåll. Ja, Gene pratar ju alltid sanning. Det tråkiga är att enligt Eddie Kramers lista i Kistory så är inte en enda låt från Detroit. Nej, det enda jag har hört att det är någonting i, vad är det? Är det 100,000 Man? Är det någonting... 100,000 Man? Years, förlåt. Är det någonting om det är... det är någonting man har tagit som kan komma ifrån Detroit-spelningen, men det är det enda som vi har belägg för idag. 100,000 Man, vad fasiken... Ja, jag vet inte. Men då nu ska jag komma till en fråga här nu då. Jag har diskuterat färdigt om det här. Nej, vänta, Bernt har kollat nu. Bernt ska visa något. Bara om du har hittat att det står K-behåll, annars är du tyst. Det står faktiskt inte vart den inspelad alls. Nej. Men eftersom vi har pratat väldigt mycket om Kissbolag så hittade jag en intressant grej som jag faktiskt glömt bort att det står på Alive-plattan. Och det är att här står det Kiss made Winterland Productions. Är det något som kan sträcka upp handen och säga att det vet jag vad det är? Winterland, det enda jag vet att det är en arena i San Francisco. Ja, den där konserten från 75. Jag tror vi lämnar den. Ja. Roger får gå till arkivet och börja gräva. Jag har skrivit upp det redan. Ja, han har skrivit upp det. Det är bra, Marcus, styr upp det här. Ja, nu går vi vidare till det viktiga här. Har ni några favoriter på Alive?
Jag måste säga att första låten är ju så jävligt grym. Ja. Juice. Ja, jag och Roger är på samma sida här. Ja. Alltså den låten, den är ju liksom, den knäcker ju allting. Så Ja, om man ska välja en låt ska jag säga öppningsspåret. Det är absolut. en bomb i början också. Absolut. Ja, det är alltid fint. Ja, det är det. Ja. Men har ni någon annan? Jag har Watching You tycker jag är bra på den där. Jaha. Ja. Och samma med Parasite kommer jag ihåg. Ja, det är bra också. Och sen tycker jag om trumsolo på 100 000 years. För det var ju världens bästa trummis 1945. Nej, sucka inte. Då var jag liten och tyckte att det var världens bästa trummis. Jag fattar inte hur de sådde det där fröet. Stod det i någon poster eller någonting att han var världens bästa trummis? För det där fick jag med till och med höra. När jag började kunna spela trummor förstod jag att han var inte världens bästa trummis. Jag minns på luckan när jag gjorde lumpen i Umeå. Då tog jag mig med ett VHS-kassett och pumpade in. Vi hade ju en tv då med en video. Och så körde jag, då hade jag spelat in, det var Clawfinger och det var lite olika, men så var det några Kiss-låtar. Och då minns jag en kille där på luckan som inte kunde någonting om Kiss. Han sa ju liksom, fan Kiss, ja de var ju världens bästa trummis, Peter Criss. Ja, och jag bara, okej. Ja, men det är ju 75 Nej, men jag vet inte om det stod någonstans, för den här killen, han hade ju dålig koll, men han sa, Kiss, Peter Criss, världens bästa trummis. Ja, det måste ha stått någonstans. Kan det ha stått i poster? Ja, varför skulle det inte ha varit världens bästa trummis? Han var ju inte det. Ja, det vet du i efterhand, men då visste du inte det. Nej, men jag tänkte en sån här vanlig människa som tror att han är världens bästa trummis. Nej, det var inte han som trodde det. Det var ju den här mytbilden som vi har fått utav Peter Criss. Han var ju jättecool ända fram till soloalbumen. Det var ju en cool kille. Det var ju hela Kiss var ju cool. Han var ju jättegrym. Får jag fråga en sak också? Är det någon annan än jag som tycker Rock Bottom är malplacerad på den här plattan? Ja. Den drar ner tempot. Introt funkar ju inte. Nej. Spännande. Är det äkta introt då? Ja, det är det introt de kör på skivan, ja. Okej. Nej, jag tycker den passar in. Okej. Den här plattan, och så slår vi ihop den med Göteborg 2022. Då fick jag en ny favorit, en låt som jag aldrig riktigt har brytt mig så mycket om. Det här är Tears Are Falling. Heavens on Fire. De är inte med på den här, men tack ska ni ha i alla fall. Vad elaka de är. Säg yeah. Ja, den är bra. Ja, den är inte heller det här, men tack ska ni ha grabbar. Ni kan få välja någon av de här låtarna. Nej, det är faktiskt Cold Gin. Ja, det är bra. Ja, men den har ju alltid varit bra. Ja, men det hände någonting i mitt huvud för att den basgången som gick i Göteborg, den har jag... är du där nu igen? Ja, är han där i basgången? Ja, den är fin. Ja. Och den är så jävla god, och den har jag försökt att hitta både på bootleg-inspelningar, inte hittat. Och nu går jag med på, när jag ändå lyssnade igenom alla de här liveplattorna, att jag försökte hitta någon som har den här basgången. Och inte ens på första liven finns den här basgången med. Och sen plockar de ju bort Cold Gin, så det var ju tråkigt. Men nej, jag har väl egentligen ingen sådär jättefavorit. Det är faktiskt en skiva jag sällan lyssnar på faktiskt, ska jag vara ärlig. Det är väl inte så konstigt hur många jävla bootlegs är det? Ja, precis. Nej, men jag tar ju hellre liksom bootlegs ifrån den tiden. För då vet jag att det är ju låtar de spelade faktiskt. Och det är inget... Nej, det är inga sådana där myter nu igen. Nej då. Nej, men ska vi säga Do's även när bomben går av. Det liksom sätter väl liksom prägen eller ribban på det här i Kiss. Så att det är ett genidrag. Så är det ju. Ja, vad bra. Är du nöjd nu då, Roger? Nu kan jag gå vidare. Ja, absolut. Ja, Alive 1 är ju facit här nu. Så att nu går vi vidare då i Kiss karriär. Och då kommer ju Alive 2. Som är 3/4 live. Ja. Och sen är det lite studio och sånt här. Med ett falskt Kiss där det finns mer att diskutera om Kiss än om själva Alive-skivan tycker jag. Men det här var ju en utmaning egentligen för Kiss att följa upp Alive 1 som var en dundersuccé. Det måste vara ett skitjobbigt för dem. För att Alive 2 är ju grym på många sätt.
Men den kommer ju inte i närheten av Alive 1. Nej. Eller vad tycker ni? Jag tycker omslaget är nice på Alive 2. Det är världens bästa bild på Gene Simmons där. Ja. Men slår den Alive 1? Ja, Gene-bilden gör det. Och Gatefolden när du öppnar den med San Francisco-bilden. Alltså, Ja, Gatefolden slår. Ja, det är ju det bästa. Men slår omslaget? Ja, Båda är bra. ja Gene där alltså. Det där är nog den grymmaste bild jag sett på honom någonsin. Fast så där såg ju inte skivan ut som Bernt visar här. Okej då. Ja, så där ja. Nu känner jag igen det. De här gjorde ju allt. Ja, de var häftiga. Hade inte Carl Linnaeus som gjort någon variant på det där? Ja, de har Ja, gjort lite roligt tycker jag. Jag kan ju visa dig, för det har ju kommit det där. Ja, visa dem då får se. Det blir kul. Då har du ju fått att du kan ju få Alex och Carl på armen. Ja, det är bra. Bara den idén är de ju värda. Ja, det är roligt. Det är roligt. Och en puss på kinden de här. Det där är riktigt fint alltså. Jag tycker Det där är bra glimt, tycker Ja. jag. Det är kul. Och sen har de gjort en tärning. Och då tänker alla, ja, en tärning kan man väl inte göra så mycket. Jo då. Är det med... Här är Gene-sidan. Jaha, en dödskalle. Ja. Sen får man en Paul-fråga. Då kommer ju såklart stjärnan upp. Ja, just det. Mm. Och det är Paul. Men nu är det så att Kiss har många gitarrister. Så då kommer ingen Ace, men det kommer gitarr upp. Då. Så klarar de sig så. runt. Ja. Men du, gud vad spännande. Kan du inte dra en fråga Och sen till kommer oss? trummorna här. Marco, kan du inte säga en fråga till oss? Och sen har vi så här Carl-specialare. Ja, Och sen förstås Alex-specialare. som en liten förkänsla till... Men prata lite om Alive, så ska jag öppna den här så länge. Så prata lite om Alive 2 där. Die!
home right now. The end before the prayer, but we just can't find the sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Ben, what can I do? Ben, what can I do? Baby wants a black, baby wants a black. She wants a rocket ride, she wants a rocket ride. Baby wants a black, baby wants a black. She wants a rocket ride, she wants a rocket ride. Come on! Shout it, shout it, shout it out loud! You got to have a party! Shout it, shout it, shout it out loud! Come on! Turn it up louder! Shout it, shout it, shout it out loud! Everybody shout it out! Shout it, shout it, shout it out loud! Gotta hold it together! Shout it, shout it, shout it out loud! Everybody shout it out! Shout it, shout it, shout it out loud! Oh yeah! Shout it, shout it, shout it out loud! Woo! We love you! Good night! Slår den på något sätt Alive 1 eller inte? Jag tycker att den låter bra. Jag tycker många av låtarna fortfarande kan de toppa dem. Problemet är ju att de här skivorna de ska göra live-versioner av låter ju bra den här gången. Ja. På Alive, den första, så har ju de två första skivorna låter ju ganska mycket. Jag gillar inte produktionen, men liksom Rock and Roll Over är ju svår att toppa. Love Gun låter rätt bra också. Destroyer finns ju lite olika åsikter om, men jag menar de låter ju bra. Däremot tycker jag en del låtar höjer sig. Liksom I Stole Your Love, man fattar ju hur bra den var live till exempel. Det var ju ett öppningsspår ofta för Kiss, och det förstår man ju. Den sätter de ju klockrent på Live 2. God of Thunder gillar jag också när de drar upp tempot lite grann på den. Så att visst, det finns höjdpunkter. Det som stör mig på Live 2 är ju, som jag var inne på tidigare, publikljudet. Jag klarar inte av publikljudet. Nej, det förstör ju mycket. Det finns en annan aspekt på den här skivan också. Gene måste ha spelat in all bas i efterhand. För på den här turnén lät hans bas skit. Den var överdistad. Så han måste... Jo, på turnén så lät den skit. Ernst, sluta och prassla. Eller vad säger du Johan? Lät den bra? Ja, det är ju bara att titta på Houston-kvällarna där. Precis. Så ja, det låter jättemärkligt. Jag vet inte riktigt vem de hade som roddare där. Nej, Han eller hon borde ha fått sparken efter första spelningen, men... Ja. Det här är ju lite läskigt att ni är så här... ljudnarkoman, eller vad heter audiofiler? Jo, men så jag tror att han har spelat in all bas i efterhand sen, för det ljudet som var på den här turnén som då kom innan, nej. Men jag har en liten fråga här som jag alltid var lite nyfiken på, som jag funderar mycket på när jag köpte den här Live 2 första gången, och det var, vad tycker ni om att de gjorde en sida med studiospår? Jag tycker inte om det, för att det där kunde jag släppts på något annat sätt än att det försvann där. Men de var ju tvungna att fylla ut, för att de vill ju bara ha nya låtar. De hade ju kunnat stoppa in några till live-låtar. Ja, det hade de kunnat göra gott. Ja, För de där låtarna är ju... Många Kiss-fans tycker ju om dem.
Men samtidigt så är de ju väldigt bortglömda också. De blir ju, det blir som en throwaway, alltså lägger in dem där, alla vill höra live-skivorna. Sista sidan är lite vanliga låtar, ja men det känns, för mig, jag måste bara säga som jag tycker, och det är det att jag hade ju hellre sett att de valde ut kanske de bästa från de här låtarna och satte dem på nästa skiva. Så att de fick de känns lite bortkastade. För det finns ju några juveler där, jag gillar ju All American Man till exempel. Även om det är en liten rip-off på Deep Purples Burn, så tycker jag den är jätteskön och rolig att spela på gitarr och allting. Jag hade velat sett den på Love Gun eller någonting. För det finns ju ett omslag som är feltryckt där det finns 3 låtar extra på. Ja, just det. 2 låtar, Take Me och Hooligan. Och Do You Love Me. Och Do You Love Me också. Kanske med också. Ja, precis. Take Me borde jag varit med. Ja, den ska det. Så förmodligen så var den ju med att man har pressat den, men sen så ändrar man sig. För då hade man kunnat strunta till den där 4:e sidan och fått ihop en hel liveplatta istället så att säga. Men Bernt, vad tycker du om att det är studielåtar på Alive 2? Jag håller väldigt mycket med er i vad ni har sagt än så länge. Jag vet att resonemanget när man gav ut den här, det handlade om att Alive 2 skulle komplettera den första Alive, så att de låtarna som man körde live fortfarande, som fanns på första Alive, de skulle inte vara med på Alive 2. Det var ju liksom grundtanken. Och sen sitter man och så kommer man på att så här mycket låtar har vi. Kan vi pressa in det här på 2 sidor? Nej, det kunde vi inte. Jo, det kunde de ha gjort. Kolla K-tel-skivorna. Det får plats 20 låtar på en sida ledigt. Men, så att, och då kommer ju den här idén att vi fyller ut. Har ni några låtar, grabbar? Ja, för fan, det har vi. Men jag håller med er, för att det som händer med de här 5 låtarna är ju fortfarande att de blir sorgligt bortglömda. Jämt. Rocket Ride är bra också. Ja, det är jättebra. Ja, det är väl egentligen bara Ace som har kört Rocket Ride på sina solo-svängar. De andra... Han körde den där 2001. Jag måste bara säga det där. Kommer ni ihåg när han drog igång Rocket Ride 2001 på den här Japan-turnén? Med medlerna. Ja, det var Gene Simmons blev skitsur. Ace Frehley Band. Vill Ace the Frehley Band? Vad vill de spela? Nej, just det. Det pratade Roger om i en podd. Just det där. Det var inte i Japan, det var i Australien. Ja, det var det. Ja. Han var lite trött på det där. Ja, Gene var skitförbannad. Men det enda jag hade tänkt på, vi säger att de här låtarna var bra, att de har ju spelats och vädras på kisskryssningar och sånt här. Ja. Har de gjort i alla fall. Men de har ju aldrig kommit på någon riktig show eller livespelning, tack för att de är på den här sidan som ingen vet om egentligen. Förutom vi Kiss-fans som orkat lyssna så här långt på skivan. Men om man tittar på studioskivan, den är inspelad på 4 dagar, de här 5 låtarna. Ja, 13, 14, 15 och 16 september 77. Det finns ju demoinspelningar på de här som jag tycker låter bättre än de här versionerna som är på skivan. Håller med.
your tears, alleviate your fears. Well, you think you've seen it all, baby. You can't believe your eyes. What you heard, what lies. My love is too much to hold, too much to hold. Much too much. Take a space you like the way. I'll make you feel inside. From the start you wanted to fly. I got the rocket and you want the ride. Baby wants a flash, baby wants a flash. She wants to rock and ride, she wants to rock and ride. Baby wants it fast, baby wants a flash. Any way you want it, you can call me any day. Hey, hey, hey. Any way you want it, you will always hear me say. Hey, hey, hey. It's alright, it's alright, it's alright, it's alright, it's alright, it's alright. So any way you want it, that's the way it will be. You don't want money, you don't want a diamond ring. Hey, hey, hey. You say you want my loving more than any other thing. Hey, hey, hey. En annan... En annan ljudbild alltså. Ja, precis. Vem var trummis då? På dem? Eric Carr. Nej, det var han inte alls. Eric Singer. Ja, Eric Singer. Vem var trummis då? Var det Peter Criss eller? Det kan inte jag svara på för det har nog inga uppgifter vem som Ja, spelade. det var Georg Smalling. Kevin Valentine. Ja, fast- Nej, han kom in senare. Ja. Precis. Nej, Ja, det vi kan ju vet vara ju. Georg Smalling. Han gjorde ju demos med bandet. Nej. Georg Smalling hade fått sparken här. Tänk Ja, det nu så stämmer. här. Ja, han fick ju gå Dissar ju 76. hela sitt gäng där. Ja. Fan, Grabbar. jag Det är är inte så uppspelt det här nu. jag är inte med idag. Tänk nu så här. Nu sitter det fans med anteckningsböcker och pennor. De Och får försöker- stryka och så vad fan, nu får de bestämma sig. Nej, Ja. inte det heller. Jag googlar istället, gör så. Ja, men det här är ju ett samtal det här. Ja. Det är inte allvar Det alltid. behöver inte vara rätt Nej. allting. Så att men om vi ställer en riktigt seriös här. Fångade den här albumet nu, Alive 2, fångade det Kiss live, hur Kiss var som liveakt på den här tiden? För det tycker jag att det fångar väl rätt så bra när man ser Houston-klippen, liveshower för Rock'n'Roll Over och allt det här. Så är det väldigt den här ljudbilden, fast mycket bättre ljudbild än vad den är på Alive 2 faktiskt. För att du får ju bild och sånt här också till på köpet, så att det är mycket bra. Jag tycker de fick till energin också på den här plattan. Jag gillar energin i låtarna och det är lite råa. Och så gillar jag när Gene Simmons kör Cookie Monster, rösten lite grann där, till exempel på God of Thunder. De har ju dragit upp tempot på Ja, flera jag låtar. gillar inte att den går så fort. Ja, du gillar inte, men jag gillar Nej, det. nej. Jag gillar lite tempo. Då kanske du kommer gilla den här Millennium-konserten från 1999. Nej, den gillar jag inte. Heljodas, där har du slow. Där är det liksom långt mellan slagen. Ja. Ja, nej men jag tycker att plattan funkar. Men ni har ju sagt lite grann vad ni tyckte om den här fjärde sidan. Jag hade önskat att de fyllde ut att det var en Ja, att det var bara live-skiva. rent Jag live. förstod egentligen aldrig varför de skulle trycka in de där låtarna, utan spara de bästa till nästa skiva. Om inte jag är helt ute och cyklar så finns väl den här Take med versionen med på You Wanted the Best-skivan. Ja, med nya röst, med röst Ja, men från 96, precis. 97 då. Nej, Precis. det är inspelat därifrån. Ja, precis. Ja. Ni ska inte komma med alla dessa myter och grejer ni hittar på. Ja, men då Men ska håller upp omslaget där. Ja. ska vi spräcka myten helt nu?
Nej, du ska inte förstöra så här bild. Men nu börjar det vara lite kul att det finns en inspelning med deras röster från 96-97 där. Det börjar ju vara lite Bernt, eller Marco, vart är den inspelad någonstans? Är det inte Los Angeles 3 kvällar? Det får, om jag får ordet här, så kan jag berätta att på den här skivan så har jag med hjälp av det här faktiskt sett att det står inspelad i LA Forum. Men då är frågan, är det sant? Ja, det är en sanning med modifikation kan man ju säga, för att många låtar är inspelade i Tokyo, Japan, i april 77. Aha. För det skulle ju komma någon liveplatta därifrån. Jag kommer inte ihåg de exakt skulle göra Rock'n'Roll Party skulle ni heta. Precis. Den var bara för den japanska publiken. Ja, och det är väldigt få låtar som är från konserterna i Los Angeles, men om man ska vara lite snäll nu så är det ju ganska mycket inspelat på soundchecken i The Forum i Los Angeles. Om jag säger så då. Så det finns en liten sanning, fast det inte från konserterna utan från soundcheckerna istället. De hade väl inget att man kunde köpa soundchecksbiljetter då? Det är ju publikt. Nej. Det hade de inte tänkt på. Ja, men det är ju samma. Jo, Eddie Kramer köpte. Det är publik där. Förstör inte illusionen. Det är publik. Jag hör ju det på skiva. Alla så här. Det är Eddie Kramer, han köpte en sån här. Och så var han snäll för tänkte på alla bootleg-samlare att jag spelar in det här på en gång. Jag tar med mig mixerbordet och hela helvete in. Ja, så. Men det är elaka hela tiden här mot Kiss. Här. Nu ska vi vara lite snälla. Jag kan vara snäll. Ja. Det som jag tycker är viktigt med Alive 2 när den kom ut, det var ju att den skulle komplettera den första Alive. Och det som jag även var inne på, att de live-låtarna som finns på Alive 2, många av dem har de ju inte ens framfört sådär jättemycket. Jo, alla. Men Tomorrow and Tonight. Ja, den saknas i En gång. Men poängen som jag ser de här två, jag ser dem som referensplattor. Att du kan gå tillbaka och lyssna, hur lät Kiss då? Typ. Ja. Synd att man missade det där giget de spelade Tomorrow and Tonight på. Så det var synd tycker jag. Ja. Det hade varit en upplevelse att kunna säga jag hörde den live. Ja. Ja. Men om vi säger styrkor och svagheter jämfört med första skivan. Jag tycker första plattan har starkare låtar totalt sett än vad Alive 2 har. Helhetsmässigt. Nu vart jag lite chockad. Hur kan du tycka att det är starka låtar? Är det att det låter bättre? Eller? Nej, Alive 1 har bättre låtar än Alive 2 om jag säger så då. Okej. Jag tycker fortfarande de har en jättelåtskatt att utgå ifrån. Och om man blickar framåt lite till nästa platta vi kommer att prata om, så blev jag lite besviken när man frångick det här konceptet med att bara göra låtar från perioden som liksom inte var, som man inte gjort en liveplatta på. Ja. Det tycker jag var lite synd, även om jag förstår varför de gjorde det, men det känns ju lite konstigt. Slutar med Shout It Out Loud, eller vilken är sista låten? Ja, precis. Det känns inte riktigt äkta i och med att du har en sån, du har ingen riktigt slutlåt. Så att vissa brister finns ju, men fortfarande en grym skiva. Men varför tycker du att det är chockande att jag säger att jag tycker låtarna är bättre på... Ja, men det är ju jättestarka låtar på den här redan. Ja, fast liksom, du har två som går ner. Hard Luck Woman och Beth liksom drar ner helheten på skivorna tycker jag. Jaha, du verkar vara emot ballader du helt då. Nej, ja. Lite på de här första två skivorna liksom. Precis, alltså inte ballader så, men Rock Bottom på första plattan, då bara går det neråt och sen har vi... Du måste ju låta öronen vila så att du kan ta emot de här nya. Nej. Jag vill bli bonkad hela tiden liksom. Så vad hette den här podden? Alltså. Vad hette den här podden? Screw, vad hette den? Eller sidan Screw? Skrevrock? Ja, skrevrock. När Rock Bottom kommer så är det ingen skrevrock längre. Jo, men det blir ju när de sätter igång så blir det ju det. Men nej, om jag ska säga styrka och svaghet. Svagheten är väl att, som jag tycker med Light 2, att man ville lite för mycket med den här
får den här känslan av att man är jättestora. Och att publiken har lite Beatles-effekt över sig, att de vrålar och skriker hela tiden och man hör ingenting utav musiken. Det blir väldigt högt det där och det är en stor miss på den skivan för den blir jobbig att lyssna på tack vare det också. Men är inte det här deras storhetstid egentligen? Det är en storhetstid och det är ju många som har köpt den och jag kommer ju själv ihåg när man fick den och det var ju en stor upplevelse bara att vika ut den, titta på det här mittuppslaget och tänka så där är det hela tiden på Kiss-konsert. Fan att man inte får se dem live. Alltså. Eld och grejer, vad varmt det måste vara och de åker på hissarna upp och ner. Så här. Ja, precis. Man hade ju så mycket så här tankar och det kan man ju säga att dagens informationsteknologi den har ju förstört det här att det är svårt att drömma och få egna bilder som att det var ju mer som en bok på den tiden att man fick se lite bilder på Kiss i tidningen Poster och så får du pyssla ihop de här bilderna med ljudbilden du hör och få din egen fantasivärld och oj titta han går ner för trapporna de har hissar, de åker så här klart de inte åker med en jävla hiss fram och tillbaka så här. Men, du har ju praktexemplet. Vi satt ju och tittade live på Madison Square Garden sista konserten hemma. Ja. Den möjligheten fanns ju inte på den tiden. Nej, det fanns ju inte. Det blir förstört, eller inte förstört, men allting kommer så här hela tiden. Ja. Vi har ju ingenting att bygga upp någon förväntning eller någonsin. Så att när man sen såg Kiss live 80, Bernt hade ju redan sett dem 76, lyxliraren där. Så att han hade ju sett det här råa Alive. Och så kan jag tänka mig att Bernt var alldeles till när han fick Alive 2 så nu är de ju ännu värre. Nej, Bernt gick och klagade att han inte såg något. Ja, men det var ju 76 han klagade. Men när han fick Alive 2 sen så var det ju ännu... Då tänkte jag, shit, här, nu är det bra det här. Där vill jag ju faktiskt bli att få ordet. För att det finns ju nu när de klagar på att det är fel låtar och de är inte tillräckligt tunga och så vidare. Som jag sa, här var de låtarna som Kiss valde. Ja. Det här är en komplettering. Det här är Des Moines. Ja. Och det är från 1977. Och där är det lite andra bullar. Men den är bra den också. Ja. Den är bra. Men det är ingen Alive. Det är ingen Alive på den. Plus också att det inte är samma turné heller. Nej, men det är nära. Börjar med The My Story You Love där va? I Story You Love, ja. King of the Nighttime World. Han har basen där. Och sen får ni ju Ladies Room här också. Det som ni ville ha. Något annat. Men nu ska vi inte fastna i Alive 2. Så att nu går vi vidare. Men eftersom du ville ha en fråga. Nej, men ska inte Johan Wallin få svara också vad han är tycker? Så tyst hela tiden. Ja, men jag respekterar när folk pratar. Så är jag uppväxt. Det gör han inte när han pratar om bootlegs. Nej, jag vet. Nej, jag skulle vilja säga att Alive 2 det är väl, där pikar de. Och sen där börjar storhetsvansinnet. Pengarna rullar in. Kändeskapet blir större och större och större. Och det till slut splittrar ju bandet så småningom. Men det de skulle ha gjort 78, då var de ju i Japan. De skulle ju ha struntat i den här action-thrillen de gjorde. Och kommit till Europa. På Nöjesparken, ja precis. Och bara turnerat. Och så kom ju solalbumen. Så att man kan väl säga att det är väl i första kapitlet i Kiss-boken så är väl Alive 2 första kapitlet slutar kan man säga där, fast det gör ju inte det går ju fram till 79, men de är inte lika, så de är ju liksom på toppen av, och då kan du ju bara gå åt ett håll. När du väl har nått upp dit så... Nej, det kan ju gå högre upp också. Ja, men fast de var ju väldigt stora, alltså 77, 78. De flesta band har ju 5 år när man är riktigt grymma. Sen tappar man ju. Det är ju så. Men är det inte konstigt då att Love Gun och Live 2-turnén är bland de kortaste de har gjort någonsin? När de är som bäst. Det är jättemärkligt. Ja, det var väl det att de hade väl mer pengar, så då kunde man väl göra saker på fritiden kanske. Men är det inte det också att man har bränt ut sig på alla ändar? Så kan det ju vara. Det här men ska vi ta en pausfråga här nu? Ja, ja, nu ska vi höra. Okej.
Vad är tärningen? Ska jag slå tärningen? Ja, slå tärningen. Vem ska ha första frågan då? Det blir Johan. Vi kör så här. Ni får säga, vem ska ha första frågan? Johan. Okay. Bernt. Nej, nu tar vi Johan. Det är en Gene Simmons-fråga. Hur lyder första raden som Gene påstås sjunga i Juice enligt den japanska textbolaget? Men du... Det är ju fel översatt åt Fanders. Det är ju inte. Fan, jävla Alex och Karl. Är du inget Kiss-fan? Jo. Det där kan du ju som rinnande vatten. Nej, inte den japanska. Jag vet att det är Get Up and Get Your Grandma. Ja, precis. Grandma är säkert någonting annat. Ja, nej, jag har faktiskt ingen aning hur japanerna har... Är det någon annan som kan? Det är ju ingen som vet. Ingen aning. Get up and get your growling out of here. Ja, då hade jag ju ändå rätt. För att det var ju Grandma som blev tokigt. Ja, så det är en bra. halv poäng till mig. Ska vi ta nästa? Ja, ta en till. Nästa fråga. Och då är vem vill ta den? Daniel. Ja, jag kan ta den. Det är en Alex-fråga. Nej, jag vill ha en Karl-fråga. Nej, nu fick du en Alex-fråga. Men jag vill ha en Karl-fråga. Okej. Ja. Kiss öppnade med Juice under samtliga konserter från 74 till 6 juni 1976, utom vid ett tillfälle. Herregud. Vilken låt inledde det med 16 maj 75? Det här är skitsvårt det här. Jag vet. Ja, men säg det, Roger. Rock Bottom. Alldeles rätt. Ja! Ja, du kunde en Alex-fråga. Är det den nivån på frågan? Ja. Vem har de gjort det här spelet för? Eller själva eller? Men nu kommer en fråga till Bernt. Det gör det inte. Jo, det här är en fråga till Bernt. Jag är ju snäll mot det här nu, Bernt. Där kommer jag klicka bort nu att jag är snäll. Men nu kommer en allvarlig fråga till Bernt. Vem designade Vinnie Vincents sminkning? Det är Paul Stanley. Titta, du kan ju Bernt. Yes. Bernt vann. Då går vi vidare. Då går vi vidare. Ja, jag slapp. Härligt. Nej, då tar vi en fråga till Roger. Ja, just det. Vi har ju Roger kvar. Vad heter låten som Eric Carr sjunger på Hot in the Shade? Well. Little Caesar. Ja. Alldeles rätt. Eller... Nej, det är rätt. Ja, vad heter den egentligen? Originalet, tänker du? Ain't none... Ain't none of your business. Nej, den finns inte med. Vänta. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, nu går vi vidare. Pausunderhållningen är slut. Daniel, kunde du inte Rock Bottom? Nej. Johan visste. Det var nog förmodligen sista gången man spelar den också. Men fast det är inte den versionen som är på Alive. Nej. Men nu ska vi se här. Då kommer vi vidare här på vår Alive-diskussion. Ja. Alive 3 1993. Oj, det var härligt. Ja. Okej, det är en ny era. Det är ett nytt band som spelar. Det är nya medlemmar. Det är ingenting med Eric Carr tyvärr. Nej, jag har hoppat över honom för att han var inte värdig. Han var inte värdig en Alive-skiva enligt Kiss. Vänta här nu. Nu har vi hoppat över något viktigt. Vi har hoppat över den här. Nej, det där är ingen Alive-skiva, Bernt. Nej, det där är en soundboard-inspelning. Lägg undan den och låt den vila. Det är kul att du har den. Ja. Det är bra att du har köpt den. Får jag lägga till en sak? Jag tycker egentligen att man har missat 2 Alive-skivor innan 3:an kom. Ja, men det är inte det vi pratar om nu. Det kommer senare här. Aha, okay. Nu är det Alive 3. Ja, okej. Alive 3. Erik Carr var inte värdig en liveskiva. Så är det, enkelt är det. Ja. En ny era och alltihopa. Och vi har 90-talets häftiga ljudbild. Lyckades de då? Ja, definitivt. Alltså,
Jag var ju precis rätt ålder, jag var väl kring 15 år när den här kom och jag hade ju precis svalt Revenge med hull och hår och tyckte att de var tuffa och hårda igen efter någon tveksam skiva där. Jag gillade aldrig Hard in the Shade och Crazy Nights var väl sådär. Men Revenge, då såg jag att det fanns... Vänta ett tag, Daniel. Bernt, om du ska hålla på och prassla, kan du stänga av din mick då? Du är som ett jävla barn på julafton. IT-tekniker. Nej, men håll upp den där, det är ju en bra poäng. Låt Ja, visa den du. Men utan att låta. Prassla inte när Daniel pratar. Bernt, han visar ju då, vad heter inlagan till Alive 3. Ja. Nej, men det här var ju någonting jag hade väntat länge på, en ny liveskiva. Och jag var ju väldigt förtjust i både Bruce Kulick livespelande och Eric Singer. Jag hade ju fått tag i någon bootleg där från klubbturnén innan Alive 3, så jag förstod att det här skulle kunna låta riktigt bra. Och det jag tyckte de lyckades med var att det kändes så modernt och up to date, för att de hade ju varit lite på dekis ett par år, men det här kändes väldigt vad säger man, contemporary, alltså väldigt nutida och tidsenligt, ja. Så att jag var jättenöjd med den skivan. I efterhand så kan jag väl tycka att den låter väldigt mycket studioskiva, men hur låtarna låter är ju kanon. Och vi pratar om att Deuce lät bra på Live 1. Jag tycker nästan den är ännu coolare på Live 3. Den börjar också med en explosion. Ja. Och sen har du det här att Eric Singer går ju wild and crazy i den här utan att överspela, tycker jag ändå, som en del säger. Jag tycker att han uppdaterar den här låten så det låter så jävligt grymt. Sen de negativa sidorna, lite för många låtar för Revenge, tycker jag. Domino, I Just Wanna, jag skulle kanske hellre ha sett Tears Are Falling, War Machine, som de faktiskt spelade på turnén. Och det var ju också, och just före den här skivan kom, så kom ju den här AC/DC-liven, jag vet inte om ni kommer ihåg den. Det var en dubbel live med AC/DC som sålde jättebra i Europa och i USA, och så jag hade ju förväntat mig en dubbel live, eller i alla fall kanske 2 varianter, en enkel och en dubbelskiva, men sen har man ju förstått att det här hade med ekonomi att göra, så de fick liksom banta ner det. Men jag minns när jag läste om den här skivan första gången, det var ju den här Strike Magazine som den här Nico från Italien gav ut, jag prenumererade på den förstås, och så såg jag att fan, det är ju en ny låt med, äntligen en ny låt, för på den tiden 1 år var ju jättelänge. Revenge kom ju året innan, men det kommer en ny låt. Star Spangled Banner, det ska bli spännande att höra. Innan jag förstod att det var nationalsången, för det visste jag inte då. Så det var en liten besvikelse, men jag tycker att ljudbilden på Alive 3 fortfarande idag håller upp jättebra. Trummorna, basen, gitarren och sången låter jättebra. Sen är det ju alltid det här med publiken. Det är ju ett pålägg och det blir ganska uppenbart. Och det synar ju Martin Karlsson, ni vet, han gamla Expressen och numera Sweden Rock Magazine-journalisten. Han skrev ju det i Expressen, kommer jag ihåg. Han såg ju publikljudet. Jag var så förbannad på den där Martin Karlsson. Han gav den bara två getingar. Så jag minns jag skrev, Martin Karlsson är helt dum i huvudet. Sen visade han det där någon gång när jag träffade honom och då skrattade han bara. Men han hade nog lite rätt. Alltså ljud på det känns lite studio. Ja, det gör det. Emellanåt. Men liksom I Was Made For Loving You-versionen på den här skivan, så bra tycker jag aldrig att I Was Made For Loving You har låtit någonstans.
Det var ju den de skulle ha använt som singel. Men jag antar att det berodde på att de spelar ju egentligen inte en live på turnén. Det här måste vara från en soundcheck. Det är så det. Det fanns inga livebilder som de kunde använda. Så då valde man I Love It Loud som var en ganska cool video också. Men ska de verkligen ha... Jag tycker de ska ha kört på I Was Made For Loving You som första singel. Eftersom det är den största låten. Och här låter den ju hårdrock. Det var ju liksom en variant. Det var ju en förändring. I Love It Loud var ju bra redan på Creatures of the Night. Men I Was Made For Loving You, det är ju en sån uppdatering. Tänk om de kunde ha haft en cool video till den och släppt den. Kanske kunde de ha gjort någonting, men... Ja, det är den bästa versionen de har gjort. I Was Made. Ja, jag hade den också som en sån här topic. Det är faktiskt plattans höjdpunkt om jag ska vara ärlig. Du nämnde ju Erik Singer där. Ja. Och det man kan säga med Erik Singer här är att här är Erik Singer. Precis. Och det får vi inte se efter när bandet återförenas med smink, så kommer vi aldrig få höra Erik Singer som Erik Singer igen. För då ska han låta som Peter Criss och det blir lite tråkigt, och därför kan han ju se ut ibland som ett sömnpiller där bakom på trummorna, och man undrar vad har hänt med honom, men det är för att han ska spela en roll många gånger, fast han säger att han inte gör det, men uppenbarligen gör han ju. För att låtarna låter ju inte som på Alive 3 eller någonting, och det är lite synd, för att om jag säger så här, jag tycker själva skivan är bra, och jag såg fram emot live-videon, den dissar jag totalt alltså. Kiss Confidential eller? Ja, för de här historiska inblickarna och intervjuerna, de är bra, men själva live-videon, det är ju MTV-klipp, så det är bara... Svartvit var ju populärt på den tiden. Jag hatar den. Det är epilepsilanfall eller vad det heter på hela tiden. Ingenting mot för Symphony DVD, den går fan inte att se. Nej, det är det här poppis-klippa, det är skitjobbigt. Ja, den är 2 sekunders klipp. Ja. Det är ett jäkligt tajt band det här i varje fall. Som Oj. Ja. Vad tycker Johan och Bernt om det här då? Ja. Bernt, får jag först fråga dig en sak, Johan? Ja. Jag har i min officiella utgåva av Alive 2 en fanclubsadress som går till ett företag i England. Det har jag inte ens tänkt på. Menar du Alive 3 nu, Bernt? Ja. Vad har du för utgåva utav? Du hade en australiensiska eller? Och så har jag japansk, jag har en amerikansk. Vad står det i den amerikanska som... Vi ska kika. Bernt Månsson fanclub. Ja. Ja. Jag är lite nyfiken faktiskt på om de har en amerikansk fanclub i den. Ja, det är USA. Kiss fanclub, Kiss Central. Hagerstown. Ja, det är det här Kiss Central som de hade ett tag. Ja. Sen är det inga mer fanclubs. Nej. För här finns det en Kiss Central i England och det var va? Ja, det har jag missat. Det är intressant. Det går ju att forska i. Helt klart. Här har något men att göra. där i England, jag har för mig att var inte de med och arrangerade den här convention-grejen som de körde 92 där
när Kiss var över och spelade en kort turné i the UK, då tror jag att det var Kiss Central som var lite delaktig i den. De hade ju alltså conventions med Kiss, det var lite ovanligt på den tiden. Ja, men det är väl hon, vad heter hon då som skötte fanklubben? Jag har henne på video. Men där spelade man ju faktiskt I Was Made på Englands turnén. Faktiskt. Vad Den menar du setlistan de hade där 92. Fråga här, vad menar Johan Wallin? Du har henne på video? Ja, men hon är med på sån där gamla... Marco börjar tänka... Inget sånt, hon har inte skickat... All in your dirty mind. Ja, nej, det är inget sånt, utan det är ju på någon gammal VHS-band. Det låter ännu värre. Ja. Det tog ett jävla tag innan jag fick det, så fan han ju liksom slakna innan den kom fram. Nej, men jag tror att det är det Sheffield eller är det är någon av Englands giggen som man fick där. När du säger det, Johan, om Englandsturnén, det var ju som en hybrid mellan Hard in the Shade och Revenge. Och jag tycker nästan den setlisten var den ultimata, för då hade de ju kvar låtar som I Stole Your Love och några sådana där. Och jag föredrar kanske Hard in the Shade scenen framför Revenge-scenen, så att jag tycker den turnén skulle man sett. Men var inte han Magnus där från den andra svenska podcasten? Han var väl där och såg det där? Ja, det var många som var där. Johan Kihlberg var ju där tidigt och tittade med den Kiss Army som fanns där. De var ju där och tittade. Det är fina grejer. Jag var faktiskt nära att åka till London på Wembley. Det skulle du kom inte ihåg vad det var som gick i stöpet, men det var inte långt ifrån, och det är ju, man är ju lite bitter idag, men livet går vidare. Om vi backar tillbaka till tidigare utgåvor, då hade vi en australiensisk, en japansk, en amerikansk och en europeisk. Ja, det är väl tysk, va? Ja. De är väl utgivna i Germany. Något skit är det. Vad skiljer dina utgåvor åt? Den australiensiska var väl den som var godast? Ja, den har ju en EP som sagt, och sen så har den ju den är väl inte ett omslag, va? Nej, omslaget ser likadant ut. Det är bara själva liksom den här pappkartongen som skivan ska in i. Och så är det ju den här EP:n då med 5 låtar. Och det släppte de ju i samband med turnéerna i Australien. Så det var ju liksom en grej där. Så att det är lite kul, det står promotion på den här EP:n, men det står ingen promotion på själva Live 3-skivan. Så att, men det står ju liksom på asken här, limited edition med en EP. Så att jag trodde först att det här var en promo-CD, men det var det inte, utan det är bara EP:n. Så att, Australien-grejen kom ju långt senare, det var ju 95. När de var turnerade där i februari eller någonting sånt där. Hade de ju inte varit där på 15 år. Nej. Men annars så skiljer det ingenting mellan de här utgåvorna? Nej, jag tror inte. Jag kan ju titta på den japanska. Största skillnaden är väl att Europa fick Take It Off, men den hade de inte på den amerikanska utgåvan. Varför inte det? Who knows? Det kanske var lite känsligt. De är ju lite fina kanten där. Det är ju höjdpunkter på konserten. Jag kollar lite. Det finns pressningar från Australien, Brasilien, Colombia, Europa, England, USA, Argentina, Kanada, Japan, Korea, Mexiko, Ryssland. Den ryska är inte officiell, bara så att du vet. Nej, jag vet. Men nu måste hur hamnade vi i det här träsket? Det var jag som ställde allting frågan. är Berns fel. Men jag läste bara upp vilka pressningar det fanns av Alive 3. Jag får ju så här gåshud när jag hör det här. Berätta dina åsikter och tankar om Alive 3-skivan. Oavsett pressning. Då ska vi se här, då får vi ha ordning i klassen här så alla hör tydligt. Jag har ju sagt inledningsvis att jag har lyssnat igenom samtliga plattor under den här veckan som har varit, för att jag kände att nu måste vi gå till botten med de här. Är det för mycket Alive eller är det för lite Alive? Eller du Bernt, får jag bara fråga snabbt. Ja. Lyssnar du på hela den där jävla högen du hade? Jajamensan. Det är bra jobbat. Ja, men
Då är det som så här att den här Alive 3-plattan, den har vuxit med åren. Jag tycker att, jag kommer få så mycket stryk nu. Det här är den bästa ljudmässigt utav dem allihopa. Det här är jag håller med dig, Bernt. Det är ett jävla drag på den här. Och eftersom jag åtminstone bemödat mig med att ta fram hörlurarna, kört antingen CD-skivorna eller kört de högupplösta från Tidal, så tänkte jag nu går vi till botten med det här. Och sen vill jag samtidigt ge första Alive och Alive 2 ytterligare chans för att se om det hade hänt något. Jag hade tänkt att fråga, är du en sån här känslokall människa? Ja, fy fan. Som bara lyssnar på siffror och det digitala ljudet? Nej, vad är den här känslan som fanns i Alive? Den finns ju inte riktigt i Alive 3. Nej, men ljudbilden för fan. Ja. I det här kan ju, eftersom vi har ju passerat de åren, och det handlar om, på Tidal så finns det en Dolby Atmos-utgåva av Destroyer. Dolby Atmos är ju helt enkelt ett femkanaligt ljud. Och med rätt hörlurar, typ Sonys XM4 och XM5, antingen in-ear eller on-ear. Eller om du har en förstärkare som klarar av det. Ja, det har vi inte. Och jag har det. Ja, du har. Och då utgår jag ifrån, jag kommer ställa frågan, Marco, strax till dig. Destroyer låter så jävla bra. Alltså, man har liksom lyft fram ljudet. Man hör saker som du inte hör på de andra utgåvorna. Men det är en annan historia. Så att jag ställer frågan till dig, Marco. Har du haft möjlighet att lyssna på dels Destroyer och dels Creatures of the Night, som också finns utgiven med det här? Jag har båda, men jag har inte sprättat upp dem. Jaha, och lyssnat. Det har bara... Du ska sälja dem om några år? Nej, jag har skaffat dem, men jag är så nöjd med att musik låter bra. Det behöver inte vara så mycket krusidur. Vill jag lyssna på 5-1 och då blir det fransk syntgubbe istället. Han är inte att leka med. Va? Han har precis kommit ut med för det låter så mycket mer pampigt. Då kan man ligga där och dricka en öl och vara ute i rymden och fara och se kometer och grejer. Det gör du inte med Kiss. Inte? Nej, då blir det bara onda saker och sex och sånt här istället. Och det har ingenting med verkligheten att göra. Men... Ja, du har ju Kristin 60. Finns det någonting mer att säga om Alive 3 eller ska vi gå vidare till den stora skivan? Jag har ju under tiden som ni har pratat så har jag ju suttit med förstoringsglaset och lusläst på CD-omslaget. Vad har du hittat för ställen nu var den är inspelad? Jag har hittat att den är inspelad absolut ingenstans alls. Men det vet jag. Ja, man pratar om 3 ställen. Det var ju Detroit och så var det 2 andra ställen den var inspelad på. Cleveland och Indianapolis. Ja, precis. Spelade i Indianapolis? Ja. Och om man däremot kollar på credits på strömmande så dyker platserna upp, om jag inte minns helt fel. I alla fall hos Tidal. Men så att det här är mummelimum så här långt. Sen råkar jag tycka om den här som jag inte fick nämna nu, den här med Mark St. John från 84. Ja, men den har ju ingenting med Alive att göra. Det där är Mark St. John. Men vi vill ändå veta, varför gillar du den? Därför att den låter så jävla taffligt. Därför tycker jag om det. Alltså, det låter inte taffligt, det är ju en livekonsert. Låter taffliga. Ja, men han var inte bättre än så. Men då låter det ju taffligt. Ja, nej, men han gör ju sitt bästa. Säger du det till bara taffligt nog du bra. Säger du det till dina elever när de gör? Du är inte tillräckligt bra. F säger man. Fy fan vad elakt du är. Nej, det är ju ärligt. Får du inte föräldrarna på det som kommer direkt? Det kan man få, men så kan man ju prata nej också. Ja. Det jag ville säga. Du får F också. Det jag ville säga. Pojkar, för fan. Ja, det jag ville säga nu om den utgåvan från 84 som tydligen inte var live, men den är live. Därför att man har ju pillat minimalt med den. För att det som låter taffligt. Och det är jag tacksam för. För då får man ju en inblick i hur de lät de här få tillfällena då man hade med Mark St. John innan Bruce hade spelat. De få tillfällen, det var väldigt få tillfällen. Ja, 2,5. Ja. Var det så mycket? Jag undrar om det var så mycket. Men jag tycker vi gick ganska snabbt förbi den här videon som kom i samband med
Confidential. Ja, men den var ju inte bra. Nej, men ändå, för att Alive 1 och Alive 2 hade ju inga videor, men här valde man då, alltså om man tänker efter så gick ju Kiss ganska all in på rörlig bild här. Du hade först Exposed 87, Extreme Close 92, Kiss Confidential 93, Kiss My Ass 94, Kiss Unplugged 95, så de matar ut här. Och jag skulle vilja ändå men kan vi inte spara det och ha ett samtal om det, ett rundabordssamtal om live-videoserna? För där finns det hur mycket som helst att prata. Men för i sådana fall glömde vi ju egentligen det man kallar för Live 2-videon också. Ja, men vi sparar de alla videoserna till en egen. Ja. Där har vi ett nytt avsnitt. Ska vi gå Johan, har du sagt någonting? Nej, jag skulle bara vilja säga att med tanke på hur utsmyckade de första 2 live-skivorna var med tatueringar och booklet, så vart det ju en besvikelse. För jag köpte ju när den kom, vad var det, 95 va? 94? Kom den 93? Ja, det var inte Kiss själva som gav ut den, utan... Men att lite synd att man inte kunde liksom ha följt traditionen, att man kunde ha fått lite vad fasiken som helst. Vad hade du velat ta då? Ett par spetstrosor då? Ja, signerad av henne från England. Nej, men man hade ju liksom kunnat gjort, för jag menar, den här bilden bakom är ju förfärlig. Nej, jag tycker det är rätt så häftig på ett sätt. Marco brukar ju använda den där i tidningen. Den hade jag till och med på Daniels artikel han skrev. Ja. Byggde ut den lite där. Men jag tycker att man kunde ha fortsatt traditionen och gnuggisar eller vad fasiken som helst. Det kunde man ha haft. Ja, men Johan är ju inne på en viktig poäng där. Och det var ju att det var ju en lågbudget-grej. En skivbolagsprodukt helt enkelt. Och det märktes ju lite grann, för att egentligen så skulle det vara till att börja med en dubbelskiva. Absolut. Du skulle ha lagt lite mer kraft på det här som de har, vad kallas det här när man ser vilka som har spelat när. Det känns ju ganska bet och litet och svårt att säga. Bilder för fasken. Ja. Bilder, livebilder. Presentera bandet på omslaget. Du ser ju inte riktigt vilka som är där nästan i Kiss. Du ser ju något och det är ganska suddig bild på Paul och Bruce är liksom ungefär som någon som har försökt fixa till en bild i Word som inte vet hur man gör. Dragit ut den lite grann. Så att jag håller med Johan att jag tyckte de kunde ha gjort ett bättre jobb med paketeringen. En fråga bara, släppte de vinylen samtidigt som CD:n eller kom vinylen? Ja, men det fanns en liten, men den var ju släppt via något annat bolag. Ja, det var ju inte Kiss själva som släppte den. Det fanns ju inget demand. Var det 3-4 färger finns det väl i? Svart, vit, röd, blå va? Jaha, sånt. Har du alla? Nej. Ja, de finns i blå, vit, röd och svart. Vad fan, hade ju rätt. Nu jävlar, nu börjar vi prata om mitt Kiss. Nu börjar han vakna till här. Ja, nej, men det är tråkigt att de inte kunde, men de kunde ha gjort en booklet som är första live och liksom presentera, här är Bruce, här är Eric Singer och liksom promotat det här är nya Kiss. Men kom inte den bara som CD från början? Jo. Men det ganska samma år kom det en LP också. Jo, men CD:na brukar aldrig ha någon lullull i sig egentligen. Nej, men de kunde ha gjort lite bättre. Alltså, de hade ju ändå ett ganska stort utvik. De kunde ha gjort något bättre av det, helt klart. Ja, absolut. Om jag kan få komma in lite grann här. Den här är ju från den här tiden då man funderar på hur mycket musik kan man trycka in på en skiva? Och det gäller ju även vissa Kissplattor som det är så här 15 låtar på. Den här är 17 stycken liveskivor. Nej, 17 liveskivor lär det inte vara. Jo, 17 liveskivor. Jag sa det alldeles nyss. Nej, men om man jämför med Live 2 och Live 1 kanske inte är så stor skillnad i antal låtar, jag vet. Men som sagt, sen precis som Johan sa, eller vem av er som sa det först, men Johan var inne på det, nämligen att det här var så som det gavs ut. Take it or leave it. Det var CD på den här tiden, and that's it. Och sen så kommer ju de här, sen om de officiella, de här första, det vet jag fan, men sen har de ju kommit på vinyl.
Sen. Ja, jag tycker de här 2014-utgåvorna, då hade ju Kiss pengar. Kan du inte dra ut och visa lite där, Johan? Ja, den här är osprättad. Jaha, okej. Nej, men alltså... Sprätta den då? Nej, nej, för fan. Det här, det är min pension. Nej, men alltså det är liksom vanliga vita innersleeves. Psycho Circus fick ju samma behandling. Carnival of Souls likadant. Alltså, man hade ju pengar 2014 att man liksom inte kunde ha gett dem lite mera kärlek. Men var inte problemet också att de inte hade dem i vinylformat utan de har bara skannat in CD:n och förstorar det egentligen? Ja, det är Carnival of Souls. Den är ju hemsk. Alltså. Nej, men det är liksom så tråkigt att man inte kunde följa den här traditionen man har haft. Att Kiss hade ju liksom lite extra för oss fansen, och jag förstår ju kanske 92-93, då hade man ju inte så fett med pengar. Men 2014, då hade ju Reunion varit, och jag menar, de var ju etablerade igen. Så att, nej, det är lite synd att de liksom pissar lite grann på sin... Då, Johan, här. Du pratade lite om traditioner. Menar du att Kiss hade infört en tradition redan med Alive 2, att det skulle vara... Absolut. Ja, för det kommer ju i... Traditioner går, men okej. Traditioner ska följas till punkt och pricka. Destroyer har vi inte så mycket lull och li. Men Rock'n'Roll Over har vi ju klistermärket och merchbladet. Love Gun har vi ju merchbladet. Pang, pang. Soloplattorna pang också, ja, precis. Och så soloplattorna har vi ju affischer och merchblad. Dynasty fick ju vissa utgåvor poster. Unmask poster. Så fick vi den norsk-svenska men det var väl ingenting speciellt i Crazy Nights? Och... Nej. I den kanadensiska fick man ett reklamblad för Exposed-videon och så även ett formulär där man kunde kryssa i och beställa den från USA. Ja, nu kommer vi från lite olika eror. För mig som började med Animalizer Asylum hade jag ju inga sådana förväntningar överhuvudtaget. Nej. Utan jag kom in senare. Men däremot så tycker jag att man kunde ansträngt sig mer med hur den såg ut. Jag minns att jag blev besviken när jag såg skivan. Men jag har en liten fråga till er. För det vi brottades med, jag och mina polare, på den tiden hade jag några till som gillar Kiss här uppe. Och det vi var lite sådär fundersamma kring, det var ju låtvalet på skivan. Jag vet inte hur ni tänker kring det. För vi var inne på att nu kommer Fits Like a Glove. Nu kommer War Machine. Nu kommer Tears Are Falling. De andra har jag redan på en liveskiva. Ville du ha Fits Like a Glove där? Det är klart. Den är superbra. Jag har väl hört en live med Gene Simmons. Den är grym. Men kanske lyfta in en eller två. Men hur kan man välja bort låtar som de till och med spelar på turnén? Varför valde man bort Tears Are Falling? Ja, eller Crazy Nights. Crazy är bra. Ja, de ska ha varit på den här skivan, tycker jag fortfarande. Men jag vet inte, vad säger du? Då var det 2 skivor. Ja, det var ju det man hade velat. Men Tears Are Falling kan jag förstå. Att men om ni fick välja då, ville ni ha en till version? Sen å andra sidan, Deuce låter ju för jävla cool. Ja. Så den hade ju velat vara utan. Men sen en del andra där känns ju som att Watching You och Rock'n'Roll All Night, det finns ju redan bättre versioner på dem. Men om vi går tillbaka och tänker på turnén. Ja. Hade inte bandet blivit på Hot and Our Tjej ett nostalgiband? Att vi ska titta det på... Det börjar ju där. Ja. Det speglar ju sig på liveskivan sen. Ja. Men hade ni velat ha fler låtar som inte var utgivna live? Ja, men det kan du väl inte fråga Kiss. Jag frågar dig, Marco. Ja, men alla du kan ta ett beslut. Ja, men alla Kiss-fans säger ju såklart ja. Ja, det är en jättedum fråga. Nej, det är inte en jättedum fråga. Den är jättedum. Och spela bara gamla låtar. Du vet ju svaret. Ta bort Lick It Up och stoppa in No. Shoes. Ja. Om man nu hade varit och följt traditionen, den som Johan var inne på, då skulle man ha gjort 3:an som en slags uppsamlingshit. Låtar som inte fanns med på Alive 1 och Alive 2 om man spelade, de skulle in på Alive 3 om vi ska vara sådana. Och jag tycker fan att vi ska vara sådana. Men mottogs inte Alive 3 väldigt bra ut alla fans? Den gick ju till nummer 9 i USA, kommer jag ihåg, första veckan. Men sen var det som alla skivor på den tiden. Alltså Kiss-skivor, de rasade ju ganska fort. I Sverige gick den inte något bra. Men de har ju lagt liksom Rock'n'Roll All Night mitt i
skivan så att säga. Ja, det var ju så på turnén. Det var ju ett märkligt val. Bara, Nej, Inte bra. inte suckat. Ha lite Nej, det var inte nytänkande. bra. För att jag tyckte det var häftigt att man kastade om lite grann. Att han säger ju det också när han presenterar att den här brukar vi avsluta med. Men vi har så många låtar att spela så vi kör den nu så att vi liksom har det överstökat. Det tyckte jag, det var liksom en... Du gillar det? Ja. Ja, men, men det lite, du säger... lite nytänk. Johan, du är inne lite där på mellansnack. För det är ju en sak som jag tycker... Det finns ju klassiska mellansnack. Både på Alive och Alive 2. På Alive 3 är mellansnacken så jävligt tama. Det enda som jag tycker var lite kul, det var ju innan Forever när han snackade om att nu kommer vi att, liksom, nu kommer det se ut som Christmas här, alla kommer att, liksom, den kändes lite bra, men i övrigt var det ju så tama mellansnack och där kunde de också utveckla en hel del. Okej, ska vi lämna den skivan hädan här nu då? Ja, den är bra, men ja. Den är bra, men vi lämnar den. Och så kommer vi till Bernts favorit. What? Alive, The Millennium Concert. Jag kan ju bara kort säga att jag förstår inte varför den här kom ut överhuvudtaget. Det är väl den här först? Nej, det där är ingen Alive. Jo, det här Det är... vet du där. Vi har pratat om det där. Lägg bort den där nu, Bernt. Men den är bra, den är bra. Ja, men sen kommer ju den här. Nej, lägg bort den också. Det där är overdubs och nyinspelningar. Och sen kom den här. Nej, fast han har ju rätt i sak. Delar av Alive 1 och 2 finns ju faktiskt på You Wanna The Best-skivan. Ja, men nu ska vi lyssna på Ja, jag var sån här då. Millennium-konserten. Nej, inte den. Nej, det har inte vi kommit till ännu. Vi har kommit till Alive 4A. Det där är 4B. Ah. Vet ni vad? Millennium-konserten. Vad tycker ni om den? Den har inte jag, men jag har hört den. Ja. Nej, men Millennium 99, den lanserades ju som Alive 4, men man insåg väl på liksom att det fanns inget behov av den, så den lades på is. Frysboxen. Den kom inte ut och jag tycker att den skulle kunna ha legat kvar där på is. Fast det är ju ett tidsdokument utav ett band som är på väg mot sitt slut. Ja, men vill man ha det? För mig tillförde det ingenting. Jag tyckte det blev så jag hade problem redan 97 när jag var på Stockholms stadion med Peter Criss trummande. Han tappade ju det någonstans där redan 77-78. Det hände ju någonting där. Så sen blev han ju aldrig samma trummis. Han var ju häftig där i början. Om du kollar Winterland i 75, hur häftigt som helst. Men 99... Det är ju hemskt att lyssna på trummorna. Alltså, om du jämför dem med den här skivan vi pratade om 93 från Alive 3. Det är ju sånt steg neråt så att det finns ju inte. Alltså, alla låtar låter ju sämre. Och mycket på grund av Peter Criss. Sen finns det väl en del kvaliteter i sång och andra delar. Men vill jag lyssna på livemusik med Kiss går jag aldrig till den här konserten. Så här är egentligen den första onödiga enligt dig? Ja. Okej. Ni andra? Alltså, jag har inte heller lyssnat på den här överdrivet mycket. Jag håller med det. Peter Criss varit väldigt statisk 97. Det är bara liksom takthållning i princip. Ingenting annat. Så att, nej, jag är inte alls förtjust i det här överhuvudtaget egentligen. Och sen tyckte jag det var lite konstigt då också när man körde en farewell tour och så slänger man in liksom Heavens on Fire, Lick It Up liksom som inte har någonting med Ace och Peter att göra överhuvudtaget. Nej, men det var väl det att Kiss, Paul och Gene kanske tyckte att man skulle förnya bandet lite. De höll på att gå lite på tomgång. Det måste hända någonting. Och då tog de in de enklaste låtarna som de förstod att Peter Criss kanske kunde genomföra. Ja, men de lyckades ju inte ens spela dem. Nej, det var halvdag. Ja, nu ska du inte vara så där. Det låter ju lite. Ja, jag kan också låta. Ja. Jag ska vara helt ärlig så har jag aldrig lyssnat på den som helhet. Jag vet att det sägs ju att den är från Vancouver på Millennium. Men det verkar det ju inte vara. Så att nej, jag har faktiskt ingenting att säga om den. Grattis kan jag säga till dig då.
Det var väldigt ovanligt. Fast det märkliga är att den finns ju på vinyl. Jag såg den gick ju på Tradera för, vad var det, 1700 spänn. Den är Och då övervärderad. hade jag hellre lagt det på några roliga Argentina-pressar eller Japan-pressar istället för det där möket. Men vi tycker olika. Så att jag vet faktiskt inte, jag har aldrig hört den så att säga som helhet, utan Vancouver har jag hört, men den låter inte som den där. Nej. Jag kan säga så här utifrån, jag har bara lyssnat på den digitalt. Jag har inte en. Jag funderade ett tag på om man skulle ha köpt den här boxen som den låg i, men så tänkte jag att nej. Jo, det måste du göra. Du är ju ett Kiss-fan. Men då vill jag hellre ha den här boxen för 4 500 som vi var drägliga över på skivmässan i Solna, och vi ska vara sådana. Men alltså, den tillför ingenting. Det finns inget direkt spännande i låtar. Den låter inte bra heller jämfört med Alive 3 eller Alive 4B som ni envisas med att kalla den. Så att jag håller ju med Daniel att den där borde ha legat i något arkiv, och sen kanske den kunde ha kommit ut som en soundboard istället. Men om vi pratar om den snygga designen på omslaget som är otroligt snygg och lyfter fram bandets karaktär och det här lysande explosiviteten, hur häftiga de är på scen. Du är aldrig ironisk, du inte, Marco. Nej, ni har väl sett omslag, för ni är lite tysta. Det jag gillar var Peter Criss i bakgrunden där med sina trummor. Han är väldigt högt upp. Ja, det tycker jag är så coolt. Men det är väl samma som är på turnéprogrammet sen, va? Ja, jättefult. Så dåligt photoshopat så det är läskigt. Ja, det var lite för tydligt att det var photoshopat. Ja, den är inte Man ska bra. säga, den kom väl ut först på den här Alive CD-boxen 2006, va? Var den med där? Den här mega-lådan. Ja, det är Alive 1, Alive 2, Alive 3 och så är det ju den här Millennium. För jag har den boxen, så att jag skulle ju kunna lyssna egentligen, men... Jag har den också, men jag har lyssnat aldrig på den. Nej, men den är faktiskt väldigt snyggt paketerad faktiskt. Där får man ge en eloge. Att där har de liksom gått tillbaks lite grann till det gamla. Men den tillhör ju inte en klassiker som de andra 3 i den boxen är. Så känns det ju den här väldigt långt utanför. Vad fick ni ge för era lådor? Nyfiken fråga. Jag tror jag har fått min. Okej. Jag tror den gick på, vad gick den på? 299 på Ginza eller något sånt där när den kom. Jag har sett att den går på Tradera för några 100 lappar. Så att men den brukar man se på många ställen. Ja, men den är slutsåld så att säga på butikerna. Så det är ju liksom begagnat, och ibland så är det en del som har fått en 500-600 kronor för den. Så att den är helt klart värd att ha. Ja, den är ju snyggt gjord ändå på ett sätt. Är den värd att ha för att lyssna på eller för att klämma på? Klämma och så titta på den där Millennium-skivan och säga att nej, inte idag heller. men då finns det väl inte så mycket att säga om den här skivan egentligen. Som, vi är alla väldigt negativa till den där skivan, varför den kom. För den kom ju på DVD också. Nej. Kom den på DVD? Nej. Ingenting, eller pirat-DVD i sådana fall. Ja. Okej. Då kom den inte på DVD. Det är väl fel information här. Det är väl i så fall 4B då. Lyckades den skivan fånga magin överhuvudtaget? Det har jag förstått när jag lyssnat på er att det gjorde den inte. Nej, det var väl mer konstaterat att de kändes lite trötta. Att det kändes att man var på väg till slutet för det här kapitlet egentligen. Ja, men de var ju trötta alltså på Psychos. Efter de hade varit i Europa så var de ju trötta alltså. De här Argentina-spelningarna, och det är ju liksom en dag på jobbet. Men de laddade väl ur sig rätt så bra här i Europa när de var. För det var väl inte så. Jag kommer ihåg när jag var på de här Psycho Circus-spelningarna, och det var ju på en i Stockholm, så jag tänkte, fan vad publiken är tyst. Så tog jag ut öronpupparna jag hade, fan vad det lät där inne då. Så det var ett jävla liv på publiken. Ja, absolut. Effekterna var ju värdelösa. Ja. 3D-brillorna. Nej, prata inte om det. För 3D har ju åldrats jävligt väl också idag. Ja. Otroligt! Jag vet inte hur många gånger man har försökt lansera 3D. Och den enda människa som jag känner till som har fastnat för det är Bernt. Han älskar 3D. Så det säger vi mycket om Bernt, tror jag.
Fredagen den 13 del 3. Jag köpte ju någon här DVD-box. Då fick man ju såna här glasögon till. Så satt jag där och tittade. Så... Nej, men alltså sista gången 3D var bra. Det var ju 1983 med TV-piraterna. När du kunde läsa en serietidning i 3D med de där glasögonen. Det funkar ju faktiskt. Jag personligen har ju sånt synfel så jag kan inte se 3D. Kan du inte se 3D? Nej, jag får inte fram effekterna. Ja. Även om jag har glasögon på, jag får inte fram de här effekterna. Alla bara, åh för fan vad coolt så här. Så jag hade ju de här glasögonen på konserten och alla bara, åh fan, de petar med ögat med gitarren bara. Nej. Va? Gitarr är ju fan där borta. Jag såg inte de här grejerna. Det enda rolig kommentar jag har om 3D, det är när jag var det någon Star Wars-film som jag råkade hamna på 3D utom de här nya Force Awakens. Ja. Jag hatar att hamna på 3D-filmer. Och så kommer vi ut därifrån så är det massvis med ungdomar, så här 15-16 och så är det en ungdom som kläcker ur sig där. Tänk om man fick se världen i 3D som man gör på film. Och jag bara så här, jag hade god lust att säga, och så tittade mina söner på. Och det betyder att de tittar på mig, pappa var tyst. Du behöver inte yttra dig den här gången. Så att jag hade bara god lust att säga världen är i 3D. Bio är den tvådimensionella. Vänta Bernt. Har du sett Hajen 3D också? Den är så dålig. Den har vi sett. Introduktionen är bra, det kommer en köttbit så här. Ja, jag får inte den effekten. Är det inte ett fiskhuvud? Ja, det kanske det är. Som kommer med den avbitna sidan emot oss. Man bara... Men Bernt har 3D, han älskar 3D. Ska vi vara sådana? Okej, det ska vi. Nej, du ska inte ut på en 3D-färd, Bernt. Det är totalt förbjudet nu. Cherry Curry ifrån Runaways. Nej. När hon var med i Parasit och hon blev uppäten i 3D. Det är grejer det. Ja. Vad tyst det vart. Ja, för jag bara sitter och tänker, vad är vitsen med det? Ja, och tjäna pengar på... Nej, men du var ju alldeles till det att få berätta att hon varit uppäten i 3D. Satt du där och var lycklig så jag ser det här. Demi Moore var också med den. Herregud. Ja, nu byter vi. Nu byter vi till den riktiga 4 då. Ja. Kiss Symphony. Så kanske man inte får säga. Alive 4. Börjar du Roger? Du verkar ju ha... Ja, Roger verkar vara lite negativ. Ja, det här är nog den sämsta av dem. Nej, Millennium är väl i samma klass. I samma klass som men varför där. tycker du att den här är så dålig då? Jag vet inte hur jag ska förklara det här. Så du att saknar ord. Men jag hjälper dig på travet då. Omslaget är ju snyggt. Nej. Jo, vänta. Jag måste fråga dig, Roger. Ja. Pratar vi om det där omslaget eller det där omslaget? Ja, vad är skillnaden då? Han har ju glitter på det ena. Titta här. Titta. Vika ut. Ja. Och så viker vi ut mera. Ja, titta. Beethoven är där. Ja. Och sen inuti, på varsin sida så finns det en bok. Då kommer du säga att det finns redan en bok. Ja, i den andra finns det också en bok. Det finns 2 böcker. Och så är det mycket mer att titta på. Ja. Men vad är fel på den då? Nej, jag tycker inte Kiss hör ihop med den här symfonigrejerna, det är det. Men vågar du inte öppna dina sinnen och ta emot nya grejer då? Jag har försökt många gånger med den här skivan. Det går inte. Du gillar inte det äldre då? Ja, halva skivan. Sen är det Mr. Blackwell och sen är det... Nej, fy fan. Okay. Men det finaste, Roger, det finaste med den här, det måste ändå vara... Ta en titt på den här bilden riktigt noga. Ja. Är det Tommy Teje med den fina frillan? Nej. Titta noga nu, vilka är med i Kiss enligt den här? Ja, det är Jim, Paul, Tommy och Peter. Titta nu en gång till, är det verkligen Tommy? Det nästan ut som Ace. Ja, det är Tommy. Det är Tommy. Ja, det är Tommy. Ja, vad bra. Ja. Tänkte du komma med något skops här igen som inte stämmer, Bernt, nu? Att du har hittat Ace där nu? Jag kan säga så här, det enda behållningen på den här skivan är att de kör Great Expectation.
stand and clutch your breath. Our music drives a while along with the rest. You watch me singing the song. You see what my mouth can do, and you wish you were the one I was doing it to. You watch Paul make the time, and you feel what his fingers can do, and you wish you were the one he was doing it to. And listen, you got great expectations. You got great expectations. Den är fin. Har du suttit och läst Roger, har du suttit och läst mina handlingar här inför det här programmet? Nej. Men om jag då får säga så Roger har lite svårt att komma och hitta orden här till riktigt. Ja, det är... Då skulle jag säga så här att först, den är ju uppdelad i 3 akter. Ja. Första akten är väldigt onödig. Den hade de aldrig behövt släppa för det är bara Kiss live med Tommy på guran. Och sen kommer akt 2 där det är lite klassiskt. Det är ett litet klassisk uppsättning. Den tycker jag är helt okej för att den passar med lugna låtarna. Helt okej, inget fel på alls med Bett och som Peter Criss säger om man har tittat på Bootleg Crazy så säger han ju där att det var en utav hans höjdpunkter att få spela framför en liten ensemble som det heter och sitta där och ha en riktiga stråkar bakom sig för att han har alltid fått sjunga Bett till tape. Han tyckte att det var en upplevelse att sjunga där. Och jag tycker den är bra, Forever helt okej. Och sen ska de Shandy och det är väl Sure Know Something. Ja, Going Blind också. Ja, Going Blind. Jag tycker de passar bra. Sen kommer den här biten när de ska blanda in lite mer elgura tillsammans med symfoni. Där är det väl Great Expectation för min del och Black Diamond. Sen var det ytterligare någon som God of Thunder där det funkar att det blir som ett komplement till musiken medan det inte funkar till de andra låtarna. Men det var det jag tyckte var så konstigt som den här sista delen är 10 låtar. Varav 6 kommer från Destroyer. Ja, för att de låtarna funkar. Det är ju en konceptskiva, det funkar. Ja. Om jag får berätta lite vad jag tycker så tycker jag att men jag är lite grann på Rogers slag här. Jag tyckte aldrig om den här skivan. Däremot tyckte jag det var fascinerande när man fick veta att de skulle göra den här konserten. För om vi tänker tillbaka så var Kiss, de var på en low point här. Alltså det fanns egentligen, intresset var väldigt lågt. Och så lanserade de att vi ska köra en jättekonsert i Australien. Jag tänkte bara, hoppas det kom någon och titta. Kommer ihåg att jag tänkte, fan, de kommer få spela för 5000 pers på en 40 000 personers arena. Men det löste sig ju fint. Så att som koncept så blev jag glad att de kunde genomföra konserten. Att den var välbesökt och det var väl som en succé får man ju säga. Men är inte Australien i det fallet väldigt tacksamt att åka Ja, det till? tror jag. Att där blir ju varenda band blir ju hyllad och hamnar i tv och allt. Men ändå, jag minns att jag blev glad när de kunde spela för mycket folk och att det kändes som bra. Sen hörde jag då den här Alive 4 eller vad den kallas. Och omslaget, jag håller med. Det påminner en aning om det här när de hade de här korslagda gitarrerna på 80-talet. Tycker jag var lite mesigt också. De hade Pauls gitarr och Jeans yxa. Lite stelt konstruerat. Inga medlemmar, ingenting sånt utan konstigt märke som känns ska vara så sofistikerad och verkar... Ja, men det är ju symfonimusik. Jag tycker inte, det passar inte med Kiss. Och det är väl Roger säger att det går inte ihop. Och det här var ju gjort så många gånger innan. Deep Purple gjorde det här för länge sedan och sen hade du Metallica. Fick de göra det då? Vadå fick? Fick Deep Purple göra det? De godkända? Jag kommer inte ens ihåg hur den lät. Men sen den som hade mest uppmärksamhet, det var ju Metallicas skiva. Jag minns inte när den kom, men det var bra många år innan den här, vad den nu hette, SMF kallar de väl den eller någonting sånt där.
Så det här konceptet var gjort, men det är ju som alltid, Kiss har ju ofta varit sen på bollen. Det är ju så. Och det här var för sent. Precis som Carnival Souls när det kom ut, det var lite för sent. Men en fråga till dig då, Daniel. Ja. Den här perioden var ju jäkligt rörig med medlemmar in och ut i bandet. Tror du att det här hade blivit bättre om det var Erik Singer som hade spelat den här? Thomas, då har ett enkelt svar på det. Definitivt. Okej. För att när du lyssnar på de här låtarna så var det vi pratade om tidigare. Ja, det är trött. Det är jävligt trött från Peter Criss. Och ändå menar många på att han liksom hittar tillbaka till någonting. Jag vet inte, de måste ha andra öron än jag. Nej, då väldigt få fills. Då ska du få Han ett kortar av filsen. Han spelar bara för att ta sig igenom låten. Ungefär som någon trumstudent man har som inte riktigt har lärt sig takt utan kör safe hela tiden. Så låter det. Och för mig så är trummorna en jätteviktig del i många Kiss-låtar. Och Peter Criss var ju en fantom i de tidiga åren. Även om man spelade enkelt då så var det ändå dynamik och variation och oväntade saker händer. Här är det så safe så att varenda låt du sa God of Thunder var bra. Jag gillar symfonin på God of Thunder. Men tempot. Ja, men det tänker inte jag. Tycker inte jag om. Jag tänker på helheten, att det funkar där. Ja, vissa delar funkar, men som helhet den här skivan, nej, den är ju tyvärr alldeles för dålig. Du är emot Peter, hör jag. Ja. Aj. Men det kan ha att göra med att när jag var 15 år så kom ju den här Alive 3 och jag älskar ju hur alla låtarna lät och hur de var uppdaterade. Sen redan 97 när jag var och tittade på dem på Stockholms stadion var jag besviken när jag lyssnade på det. Det låter ju för fan inte. Ja, det lät inte bra där. Lika bra som jag hade hoppats. Nej. Vad säger Bernt då? Jag är jättenyfiken på vad Johan har att säga. Ja, okej. För Johan får inte en syl i vädret och så sitter han försynt och väntar. Han är inte van än. Nästa gång kommer han vara överjävlig. Ja. Nej, men jag ser det här konceptet att här hade man ett tillfälle, once in a lifetime, och dra av de äldre låtar. Without heroes, and a world without heroes is like a never-ending race. It's like a time without a place, a pointless thing devoid of grace, where you don't know what you're after, or if something's after you, and you don't know why you don't know. World Without Heroes, The Oath. När man hade symfonigrejen där, och det äldre sålde har jag hört ganska skapligt i Australien när den kom. Så att jag tror inte att det hade... Nej, men det var ju efter turnén och allting där, så att den sålde. Ja, nej, men alltså det brukar jag tänka. Annars i övrigt så tycker jag att kul att de provar någonting annat. Sen att de alltid är femma på bollen, men det har ju Kiss varit hela sin karriär, så att det är ju ingenting nytt. Men just att där hade man ju alla tillfällen att bränna av. Alltså tänk vad många som hade blivit lyckliga. Vi har fått hört 2 eller 3 låtar live från The Elder. Även om Ace då inte var med, och det var ju inte Eric Carr, men för jag menar, World Without Heroes är ju inte så här jätteavancerat för att spela, och The Oath borde ju Peter ha klarat. Men den biten kanske hade blivit av om det hade varit Erik Singer. Ja, det är väl lite synd att man inte tog vara på tillfället när man, för där hade ju liksom varit
tillfället att köra den här bespottade plattan. En naturlig plats egentligen. Ja, men tyvärr så är det ju så att Paul och Gene resonerar ju så. De skivor som inte säljer, de är ju per automatik inte bra. För det vet vi alla att de skivor som säljer mest, det är de vi ska lyssna på. Sen finns det ingenting däremellan och det är lite synd. Men säkert hade Tommy vet jag gillar det äldre och han hade säkert föreslagit, men som sagt det är Paul och Gene som... Men var inte den här konserten någonting med att de var tvungna att vara 3 originalmedlemmar? Ja, helst ville de ha 4, men de hade tydligen förhandlat så att de godkände 3, för de ville ju ha... Ace var ju också på G egentligen, men han gjorde väl... För Erik Singer var väl inne i bandet innan, så fick han dojan och Peter Chris. Ja, det var så jäkla rörigt här. Och Ace var sur för att han inte fick spela äldre grejer, så han sa nej. Så förmodligen så hade Erik Singer varit med, så kanske Ace hade hakat på. Ja, då hade det nog kanske blivit någonting sånt där. För han sa ju att han tyckte det var jättekul att spela med henne i Japan och Australien 2001. Så att, det var riktigt bra. Ja, men han har alltid gillat Erik Singer. Ja, och det är roligt att han vi ändå pratar snabbt om Ace. Det är likadant på Unmasked. När Eric Carr kommer in så höjer han sig ju från Dynasty-turnén. Och när Erik Singer kommer in 2001 så var det ju ganska trött 2000 i USA när Peter var med. Och det är precis som att, jag vet inte vad det är, men att han liksom skärper till sig och han får liksom han blir liksom som en annan gitarrist. På något men sätt. han måste visa sig på styva linan. Ja, det är klart. Jag tror att det är lite hans ego, att han vill visa att han inte är en föredetting. Nej. Att han kan fortfarande, att det beror eller så kan det vara så att Erik Singer till exempel, han säger vad han tycker och tänker. Han säger att Ace, att nu får du ta och steppa upp lite grann här. Utan vi har 15 000 här ute i publiken och kör för tusan. Ja, eller så är det så att han tycker att det är roligt att spela. Det kan ju vara så jävla enkelt. Att det blir roligare att spela när det är det där grejen. Men Bernt då? Ja. Vänta. Skitbra analys, Johan. Tack. Ja, det tycker jag också. Det äldre. Allt ska vara det äldre. Nej. Håll dig nu lite lugn där, Johan. Du var på en bra balans här nu. Överdriv inte det här nu. Jag visste ju inte så himla mycket om den här plattan när den kom. Jag har fångat upp 2 stycken olika CD-utgåvor genom åren. Och det tog lång tid innan jag lyssnade på de här, kan jag säga. Och det som jag uppskattar mest, det är själva konceptet, som jag redan har visat, den här utgåvan. Alltså du går igång på hur skivan är designad. Ja. Du gillar Digipack. Ja, det var bättre än den vanliga. Men jag undrar en grej, Johan, om du har tillgång. Hur är vinylutgåvan på den här? Jag kan hämta den. Ett ögonlock. Ja, medan han hämtar den så kan jag berätta att det finns en singel-CD på den här också med ett blått omslag. Jaha. Okej. Som en nek. Jag vet inte. Nej, du vet inte vad det är på det. Nej, jag kan kolla det om ni vill, men... För det som jag då är lite nyfiken på, det handlar ju helt enkelt om att jag är så jävla såld på det här konceptet i Digipacken. Med 2 stycken broschyrer, inte bara en. Men vad tycker du om musiken då? Är det kom du bara till Digipacket och sen var du ner och du var nöjd? Sen var jag nöjd. Nej, jag ska berätta. Jag håller med er till ganska stora delar. Jag tycker, och nu blir det här jobbigt, för jag tycker om konceptet. Men jag tycker att till stora delar så tillför inte den här plattan någonting. Jag tycker om symfonibitarna, och som var det Johan som var inne på eller var det Roger som var inne på de sista låtarna som jag är väldigt förtjust i, för då är det pomp och ståt. Det är Black Diamond. Men det är väl det här som jag sa där, att det funkar i vissa låtar. Ja. Och bara för att det är hårdrock, och många säger så här, hårdrock, om de här klassiska gubbarna hade funnits idag så har han spelat hårdrock för att det är lika pampigt. Det är inte säkert. Nej. Men
det som jag gillar som sagt med den, det är vissa av låtarna som är otroligt pampiga, som jag är väldigt, väldigt förtjust i. Great Expectations och det finns andra ifrån Destroyer-plattan som jag... Och plus att de faktiskt har vågat att ändra på formatet. Det är inte samma. Vi måste börja med den här låten. Men det är de låtarna de lyckas med. Ja. Och då tänker du det som Johan sa. Tänk om man hade vågat ta då World Without Heroes och sånt här. Då hade det varit häftigt. Ja, nu ska vi se här. Här har vi... Så ser den ut. Jäkla stor. Och det är du får dra den lite bakåt. Så det är ju 3 vinyler igen. Är det 3 vinyler? Är det en för varje akt? Ja. Åh herregud. Och kan ju se, det är ju precis den här också. Ja, fina toner. Sådär, och skivan ser väl likadan ut, etiketten som på CD:n. Är det Beethoven där? Jag tittar, det är Beethoven. Och de här kom ju i, vad var det, 10 000 ex va? Oj, det är mycket. Det är ganska dyra idag, för de sålde ju slut när de kom. Finns det... Får jag fråga, har du spelat den där live någon gång? Ja. Okay. Jag har en osprättad också. Okej, Så ska vi ska inte gå in på varför har du en osprättad. En att spara och en att spela. Nej, men det är ganska kul historia, för jag jobbade på Erikshjälpen och körde lastbil i Kramfors, och då gick ju ryktet om att jag gillade ju Kiss. Så då hade vi ett sånt här inlämningsbord som vi hade ute som en maskinhall där vi hade lastbilen där folk kunde lämna grejer man ville skänka. Och då stod den här en morgon och så låg det en lapp under: får ej säljas utan ska till Kiss-Johan. Punkt. Det tyckte jag liksom var rätt. Visste du vem du fick den av? Nej. Och jag menar, de här är alltså begagnade, alltså du kan ju få en 1000-lapp, 1500 kronor. Så jag har fortfarande, och de jag känner i Kramfors har jag frågat givetvis, och de säger nej, den har ingen. Så jag har fortfarande än idag inte en aning. Men jag tyckte att det var ju en fantastiskt fin gest. Till Kiss-Johan. Och där fick jag ju förklara då för mina kollegor då att det har med bandet att göra. Det är ingenting annat med urin och sånt där. Så att, nej men det var ju... Så du har en hemlig beundrare i Kramfors då? Ja, jag har fortfarande inte fått reda på vem det är. Så att... Hör du Kiss-Johan, hur var det med häftet eller broschyren där i? Fanns det något? Nej, det finns ingenting. Det finns ingen lullull. Nej. Hallå? Nej. Bernt är bara intresserad av skivorna, hur de ser ut. Ja, nej, utan det vilket lullull som finns. Nej, det är inget lullull i den här. Ja. Men nu måste vi börja närma oss slutet här. Nej, jag har tagit fram singeldisken nu. Ja, okej. Ja, fram med den. Får jag se den? Nej, jag kan inte... Nej, men säg, vad är på den då? Ja, det är akt 1, 2, 3, men det är nedklipp. Det är bara 3 låtar från akt 1. Det är 3 från akt 2. Det är 9 från akt 3. Och sen har de lagt på ett bonustrack, den här Ramones-covern. Do you remember Rock'n'Roll Radio? Ja, den ligger med där. Ja, den är ju dunderbra. Alltså. Men det här... Vet du vad, Roger? Det här förklarar en sak. På Tidal så finns det ett antal olika utgåvor som de har lagt upp. Och jag trodde först att det var någon EP. För att den här låg bland EPs. Och de här låtarna som du räknar upp, det är den finns på Tidal också. Ja. Så att bra, då fick jag en förklaring på vad det var för konstigt också. Och så spelar de ju Here Comes the Sun, Beatles-låten där när de körde akustiska sättet. Ja just det, den såg du att den fanns på bootleggen. Ja, den är med där. Jag vet också. Men tycker ni att, vad jag har förstått här nu så behöver jag inte fråga vad ni tycker egentligen, men om jag uppfattat det rätt så tycker ni inte att det här symfoniska tillför någonting för Kiss, och den här Alive-plattan är egentligen rätt så värdelös. Det hade kunnat stanna på en video för det evenemanget egentligen. Ja, den kom ju på video. Ja, men det hade kunnat stanna på det. Det som var lite intressant med videon var ju det att Tommy Thayer var inblandad i klippningen på den här videon. Men han slet ju sitt hår för att Gene Simmons kom in och ville
ville hjälpa till. Jaha, och han krävde ju mer eller mindre att det skulle vara snabba klipp. Så att om man tittar på den här DVDn eller Blu-rayn från den här koncernen så går det ju nästan inte att titta på för att det finns inget klipp som är längre än 3, 4, 5 sekunder. Alltså det är helt sjuk klippning. Dålig klippning alltså. Och det är ju Gene Simmons som har... men det är det här att det ska vara hippt. Ja, vad han tror är hippt, men det är ju dåligt då, men han förstod inte riktigt. Nej. Men om vi då avrundar själva Alive-genomgången här med att säga att vi har kommit fram till, om jag uppfattar allas röster, att det finns 3 Alive-skivor egentligen. De andra är inte Alive-skivor. De räknas inte, vi har inte lyssnat på dem. De är onödiga. Vi uppskattar inte dem egentligen. Och det var ju det som var temat när jag presenterade det här till Bernt. Att vi skulle prata, där jag ställde dem så här: Alive, finns det för många? Nej, Och det kom ett svar att det finns för många. Nej, jag tycker att det är för få. För... Nej Roger, nu ska vi inte ha din erotiska fantasi inblandat i det här. Jo. Jag pratar om de som finns. Jag vill ha en Mary Carr. Det är väl det. Jag pratar om de som finns idag. Ja, då finns det för många. Ja, just det. Vad bra, då var vi överens om det då. För nu kommer vi snart till den här delen där du vill börja säga det ena och det andra. Så hold your horses, som de säger. Fast egentligen om ni tänker efter. Kiss har ju funnits i 50 år. 5 liveplattor. Det är alltså en platta var 10:e år. Ja. Det är väl inte så jäkla men mycket. De har ju gjort liveplattor, men då tillförde de ju ingenting, tyckte ni alldeles nyss. Nej, men grejen var att det var för långt mellan 2:an och 3:an. Ja, man skulle nog kanske det kan det ha varit. Det kan ha varit. Asylum, Crazy Nights kanske någonstans. Men nu är du inne på Rogers spår. Hold your horses nu. Och gjort en Alive 4 med revenge-sättning. Sätt dig ner och var lugna nu. Alive 5 med Unplugged. Nej. Nu går vi här och ser. Vi har 3 andra liveutgåvor. Vi har 3 det älskar Bernt. Vi har 3 liveskivor kvar efter den här. Nej, Alive är slut. Vi har Virginia Beach. Hör du vad jag sa? Bernt? Nej. Alive är slut. Va? Det finns, vad många var det? 5 Alive-skivor. Sen är det slut. Ja. Men sen fortsätter ju livearna. Här är då heter de Live. Här är Virginia Beach 2014. Ja. Sen har vi någonstans, där kan ni få hjälpa mig med. Sonic Boom har en liveplatta med. Ja. Som jag är osäker på när och var den är inspelad, så jag har bara slängt in den. Och sen har vi faktiskt en som jag tycker riktigt mycket om. Och det är Las Live in Vegas. Den här tycker jag om. Och den men vad har du den som jag tycker är bäst utav de här som vi inte har nämnt? Och vad är det? Vad är MTV Unplugged? Ja. Den har vi redan haft uppe. Den dissade du fort som en... Nej, jag har inte dissat den. Det var ingen live-platta. Nu är det okej att ta den. Nu är det okej att prata om. För den heter Unplugged. Kiss Unplugged Alive. Ja. Men det är fortfarande Unplugged. Unplugged-skivan skulle man kunna prata mycket om. Det var ju så fantastiskt när den kom, när man kunde visa upp den för polarna och säga, kolla, Kiss kan faktiskt sjunga och spela. Det var ju poängen med den där plattan. Och när Paul Stanley drar några skrik där i I Still Love You, jag vet att ni kanske inte gillar den alla där, men just sången som han gör på den här plattan är ju helt den är jättebra. Och den stilen han lyfter upp vissa låtar i Kiss katalog till helt andra höjder, som Coming Home. Det får en helt annan innebörd. Hela den låten bara så wow, var den så här? Och min favorit är I Still Love You på den konserten. Han sjunger den så otroligt. Alltså. Ja, han har nästan otäckt bra pipa där på. Det är synd att man inte tog den här country-versionen av God of Thunder. Den är faktiskt rolig alltså. Det har jag alltid funderat. Kiss gör ju aldrig någonting extra. Man har ju undrat, hur kom de fram till den? För de körde den på den här turnén de körde i USA också. Då spelade de den där versionen. Ja, vem kom på det? Vem gjorde det? Det gjorde de även på MTV Unplugged. Men de gjorde ju den. Jo, men alltså, hur kom de fram? För Kiss lägger ju ingen tid på sånt här i vanliga fall.
boy growing up in the hills of Tennessee. We didn't see many girls that we came from, so we became friendly with the farm animals. Maybe they'll play this segment on VH1, or maybe the Nashville channel. Jim Baker, anyone? Här har man tagit fram en version. De är ju samspelt och alla kan Du vet spela. väl inte vad Kiss gör när dörrarna är stängda? Ja, men de gör ju inga extra grejer. Jag har ingen aning om vad de gör för vet extra. vi allihopa att de gör ingenting extra. Kanske en stjärna i skrevet. Att de sitter och leker fram en låt liksom när de... Gene Simmons kanske sjunger God Men om vi of säger så här då, Thunder Marco. istället. Det är ju unikt för Kiss det här. Att de har gjort en ny variant av en låt och spelar den live inför publik. Det är en av de få gångerna de har gjort det. Fast den roligaste sekvensen är ju för fan när de kör Rock'n'Roll Night 3 gånger, så ska de köra 4:e gången, så drar Ace igång den här Luai mitt i alltihopa. Så här helt bara, va? Här är ju de uncut, de oklippta versionerna. Där vi går ju miste om Heavens of Fire. Ja. Heavens of Fire kommer de köra. Ja. Spit också. Låt Johan köra låtarna. Men de där kan du väl, Bernt? Come On and Love Me körde man. Louie som Roger sa. Domino, men den var ju med på. Och så World Without Heroes. Yes. Ja, nej, men varför vart du sådär sammetslen i rösten? Nej, men jag tycker att den är bra. Ja, den här finns ju även på DVD, där man filmar ju hela när de håller på och spexar och har sig, så att men det är kul. Det finns 3 timmar rehearsal där också. Titta inte på den skiten. Nej. Nu ska du inte vara så. Marco, jag vill ju nämna det här därför att det är ju inte... Jag har ju fått lära mig det här. Hela världen kretsar inte kring mig. Och då är det ju bra, eftersom vi faktiskt har närmare 2000 tittare på de här. Det tror man inte när vi sitter här och är tramsbyxiga 5 stycken farbröder i sina bästa år. Att vi har närmare 2000 pers som sitter och... De är med i vårt fyllesamtal här om Alive-albumen här. Ja, herregud. Ja. Och det gör ju också att nu passar jag på att säga att mycket av det vi har pratat om i inofficiella grejer och repetitioner, allt det där finns på YouTube. Så att det är bara att bara vara duktiga och leta. Men om vi går in på det här som Roger sa då, att det saknas skivor. Du vill gärna ha där vi Animalize eller Nej. Det där. Nej. Jag skulle vilja ha Alive 3, Sydney 80. Och jag skulle vilja ha Alive 4 på Detroit 84. Sen kommer Revengeance som 5. Okay. Ja, var ju inte så jävla tokigt. Nej, jag skulle nästan kunna... Men det som Kiss gjorde under de här åren var ju att istället för att ge ut liveskivor så gav de ju ut liveband eller live-DVD eller laserdiskar. En VHS kom 84. Ja. Det kom ingenting officiellt 80. För i det läget så då hade ju faktiskt Daniel fått Fits Like a Glow på en live-skiva. Förhoppningsvis. Men jag tänkte, det du sa där var ju jättespännande. Jag hade gärna sett de live-skivorna. Problemet är att 80, då hade de ju redan där behövt gå ifrån det här konceptet med att spela nya låtar live. Det hade blivit ganska likt 77. Eller skulle de trycka in... Nej, de skulle ha kört den som det var, precis som med Alive 3. Okej, du tänker så. Ja, för det jag saknar i deras live-katalog, det är ju när de sadlar om, när det hade gått åt skogen med sminket, när ingen ville veta av sminket, när det var töntigt och man gjorde helt liksom tvärsom och började spela nya låtar. Lick It Up-turnén, Animalize-turnén, Asylum-turnén, Crazy Nights-turnén. Och till viss del har den Shaytonen inte så mycket där. Men de spelar ju jättemånga 80-talslåtar live. Under the Gun.
Fits Like a Glove, Young and Wasted. De här låtarna, de hade jag velat haft dokumenterade, men det finns ju ingenting som förutom... had enough. Ja, Into the Fire, även om de bara spelade den några gånger i England, så var den är ju grym också. Så att den biten kan jag känna att jag saknar så här i efterhand. 80-talet på en liveplatta med High Energy och Eric Carr på trummor. Och om jag skulle få önska en liveskiva som jag hade velat ha, jag hade kunnat skippa den 80, men jag skulle vilja haft en från Sydamerika-turnén. 94 eller? 83. 83 med råa Vinnie Vincent när han är så rå och drar ut på solon lagom innan han får den här jävla konstig idé att det ska hålla på med det ena och det andra och larvat och sånt där. När han fortfarande var bra. Tänk dig själv därifrån perfekt ljud och sånt här. Det hade varit, och det spelar ingen roll att det är gamla låtar och nya låtar. Det hade varit ett tidsdokument utav det sista sminkade turnén någonsin. Ja, det var en kul idé också. Ja, det hade varit grymt tycker jag. En liten fråga, några av er är lite äldre än mig, om ni har tänkt tanken, ni som började lyssna på Kiss på 70-talet. Jag tänkte just på Vinnie Vincent när han kom på Creatures. Om man tittar till exempel på Firehouse. Det är inte så mycket Ace Frehley-stuk på den versionen, utan det är ju lite grann heavy metal. Hur kände ni, så att säga, när det kom en ny kille som kanske körde en version som ni inte riktigt var vana vid? För det gick ju lite snabbare och det var ju liksom lite mera... Jag ska inte säga att han shreddar, det gör han ju inte, men alltså om man lyssnar på... Det är lite roare. Ja, om man lyssnar på Rio 83 till exempel, Firehouse, så låter det ju inte som Ace Frehley 75. Nej. Utan det är lite mera heavy metal och strutter och de här. Men är inte det ett försök utav Kiss och att de tillåter honom göra så mycket? Jo, jag tänkte hur ni tänkte, ni som är lite äldre fans, hur ni liksom tog emot, tyckte ni att han liksom... Om jag säger så här, för min del var det inga problem eftersom the new wave och British heavy metal hade kommit. Det fanns jag hade inga problem heller. Helt nytt sound ute, det var roare. Då låta så här 70-talig i soundet, det kanske inte hade funkat. Och därför accepterade jag Vinnie Vincent, för att han var ju tuff. Och de liveklipp och livebilder som florerade var ju häftiga, för han såg ju så jävla arrogant ut när han stod där uppe. Ja. Att jag skiter att ni pekar finger eller tycker att jag är illa. Det är jag som står här. Det är jag som är... Jo, men jag tänkte, många är ju liksom sådär att man är uppväxt och då vill man att låtarna ska framföras på ett speciellt sätt. För det är liksom så man är van att höra dem, och så kommer det någon ny nisse som ungefär som att vad håller du på med? Men alla band utvecklas ju också. Jo, Kiss var ju tvungna att liksom hänga med i matchen, så att säga. Det är ju jättespännande fråga du ställer, Johan. Jättebra fråga. Men det jag känner är att Kiss blev lite räddad av att Ace Frehley försvann. För hans stil var ju totalt ute minst ett decennium där. Så att tack vare de här de fick in så kunde de hålla sig lite aktuella. Hade de haft Ace Frehley på, du vet, Lick It Up och Animalize Asylum, då tror jag då kunde det ha gått riktigt illa. Utan det var helt rätt tid för han. Men kan det inte ha varit så här, om man tänker då att Ace hade en stil. Det kom en ny våg av nya gitarrhjältar. Ja. Han var lite outdated, och när han då kom tillbaks till Kiss 96... Då hade han helt plötsligt fått en legendstatus. Ja, men det är precis det jag menar. Alltså, han kunde egentligen inte vara i bandet under den här tiden. Nej. Om de skulle vara aktuella. Då skulle de ha blivit Dinosaur Rock av hela smeten. Och på så sätt accepterade ju Vinnie, och du accepterar trädet Bruce Kulick också, som varit lite mjukare och varit en björk som blåste mer i vinden sen på slutet då, än den här fasta tallen. En kort följdfråga där på Johans fråga är att blev ni inte nästan lite glada, ni äldre fans, att det blev lite en nytändning? Ja, jag varit glad, för jag hade ju tappat Kiss. För mig var det perfekt 82 med det här tuffa soundet. Alltihop. Det var jätteviktigt. Då kom jag tillbaks till Kiss och har varit kvar i Kiss sen dess. Det som jag gärna vill lägga till i det här, det handlar ju om den här tidiga delen. För att det första som händer är ju då att Eric Carr kommer. Och Eric accepterar vi bara rakt av. Trots att han spelar helt annorlunda än vad Peter gör.
Och samma visa är det med Vinny, precis som ni har pratat om. Men jag har alltid accepterat de här medlemmarna därför att de har varit ett tidsdokument, de har varit gitarrister av sin tid, lite grann som ni är inne på. Och jag har alltid accepterat alla nya medlemmar oavsett vad. Sen vet jag att det har varit ett enormt krig i vissa forum där vissa medlemmar är okej och vissa är inte okej och så vidare. Och samtidigt som man måste respektera alla människors åsikter så får inte deras åsikter gå ut på att trakassera andra som har en annan åsikt, och det är det som är så svårt många gånger. Ja, Så är det. Jo, men det är ju rätt så typiskt. Men det är ju sådana som inte har förstått att man ska acceptera varandra. Men det är som jag pratar med Natta, min dotter, om det här. Ja. Kiss för henne är Tommy T och Eric Singer, Gene Simmons och Paul Stanley. Absolut. Det är hennes Kiss. Ja. Ja, hon får ju tycka det. Vad ska jag gå där och rätta det? Det är ju Jo, bara men då finns det ju folk som... Hur fan kan du tycka så? Nej, men så kan du inte säga. För att alla har ju... Du måste tänka, när upptäckte jag Kiss? 75. Ja. Det är ju Det är ett därför annat Johans Kiss. fråga är så bra, för där skedde det ju stora förändringar. Ja. För din dotter har det ju varit samma band hela tiden, men vad händer när det kommer in nya medlemmar? Det är ju intressant. Ja, men vi har... Jag och Bernt och Marco... Jag vet inte, Johan, när du ramlade in i Kiss-svängen. Men både Marco... Tidigt 80-tal, men jag kan inte säga att jag var någon stort fan. Utan det tog väl ett par, 3 år till. 83, 84, då var det liksom... Ja. Jo, men då har ju du varit med om medlemsbyten också. Absolut. Men... Jag kan ju tycka att den som har förmedlat arvet av tidigare musiker i bandet, det är faktiskt Bruce Kulick. För han, om man lyssnar, även om man kanske inte gillar 80-talseran överhuvudtaget, men han håller kanske en 70% av originalsolot och sen gör han 30% gör han någonting eget utav det. Så att man ändå känner igen att med fasiken, men ändå så är det liksom uppdaterat. Det tycker jag är rätt snyggt att han samtidigt hedrar den gitarrist som spelade in det först, men han gör lite grann låter till sin egen också för att liksom sätta att kolla, här är jag kan också spela gitarr. Och det tycker jag faktiskt, det har han lyckats med i stort sett hela karriären, att just den här respekten för de gamla låtarna som han inte var med på, men ändå kunna liksom utveckla sin bit ändå. Yes. Det måste jag säga att det är faktiskt beundra. Och om vi tar Tommy Thayer till exempel. Nu vet ju jag att han är ju styrd att han ska ju spela som Ace. Och det gör han ju faktiskt, oavsett vad man tycker så gör han ju det bättre än vad Ace själv gör i dagens läge. Så det är väl lite synd att han aldrig fick liksom sätta sin prägel på och det är väl likadant med Eric Singer när han kom tillbaks 2004, så var det liksom att försök att låta som Peter Criss. Och för då var ju Eric Singer du slår huvudet på spiken där, Johan. Alltså, det är min favoritgrej med Bruce Kulick. Att han lyckades med det där som du just beskrev. Han var ju fantastisk på att behålla essensen i ett solo och ändå få det att kännas som någonting som var liksom nyinspelat och aktuellt. Ska vi börja avrunda samtalet nu? För nu har det varit väldigt länge här nu. Ja, men jag hade en grej till. Om vi går tillbaks till Alive-skivorna. Ja. Det är en jäkla miss mellan Alive 2 och 3. Det tar 16 år emellan de skivorna. Är det en miss? Ja, jag tycker det. Ja, men tänk dig själv att det är svårt att överglänsa någonting som varit fulländat första gången. Ja, men då borde man inte ha släppt varken 3 eller 4 egentligen. Nej, för det är ett ok de bär och varenda live-skiva de släpper jämför sig med gamla klassiker. Ja, men 16 år är ganska lång tid. Ja, men grejen var väl att de trodde inte att det fanns någon efterfrågan. Nej, det kan det vara. Det som en del av er är inne på nu, det handlar ju om, på samma sätt som jag nämnde tidigare, att det handlar om att arkivera låtarna som de har spelat live. Och om man jämför det med andra artister, vi kan ta Stones, vi kan ta nästa vilka som helst, rätt för det så kommer en liveplatta bara, rakt upp och ner, trång i medaljongen. Och sen så kommer det till studiogrejer, det kan komma en greatest hits, men det finns inte den här
arkivkänslan. Att det är en Alive 1, 2, 3, 4 med. Och jag skulle som sagt vilja att de var mera fyrkantiga i sitt dokumenterande. Ja, men eftersom man nu envisas med att köra efter det här konceptet, vilket inte andra artister gör. Men då går det ju, om du vill att de ska vara fyrkantiga och följa konceptet, då går det ju emot både Roger, Daniel och Johan och mig. Vi tycker att det hade kunnat komma lite fler. Jajamän. Ja. Du är traditionsbunden då. Du är den här som håller dig fast där. Okay. Nej, men jag är lite inne på det här med Johan sa förut också, det här med traditioner, att det ligger lullull med i skivorna. Har man dragit igång en live-serie med både 1:an och 2:an och sen tar det 16 år innan 3:an, då kan man skita i den här efter 16 år, kan jag tycka. Men om man vinklar så här, om vi säger så här, 89 gick ju Paul ut på sin soloturné och plockade ju fram gamla låtar som I Stole Your Love, Come On and Love Me. Och sen blev det Hot in the Shade-turnén 90 och då kom ju många av de här, då började ju Kiss blicka mera bakåt, fast det börjar man egentligen redan i Japan 88, men det är en annan historia. Så kan det ha varit det att man börjar falla tillbaka och så kanske man börjar då tänka på eller på Revenge-turnén, eller innan Revenge-turnén, att eftersom man ändå börjar bli ett nostalgiband, att vi kanske ska göra en Alive 3 också, att nu är det dags. För att liksom bibehålla den här gamla traditionen, att på 80-talet då ville man ju vara det nya bandet. Man ville spela låtar från 80-talet, för det var ju mycket från Creatures och framåt. Och så var det Detroit Rock City, Rock'n'Roll All Night. Men sen så var det ju majoriteten var ju 80-tals pärlor man körde. Men att man insåg att det funkar inte, utan vi får titta bakåt i katalogen och men då gör vi en liveplatta. Att man blev tidigt ett nostalgiband utan smink. Men tror du inte att den där eran med när de började byta låtarna var förberedelsen för reunion? Jag tror inte de tänkte så långt. Nej. De försökte hitta sätt att hålla sig flytande. Och så märkte Paul Stanley har ju sagt att han märkte att han fick en bra respons på I Want You, I Stole Your Love och de här gamla låtarna. Och så lyfte de in några i sättet. Han bestämmer ju ändå, Paul Stanley. Sen reunion skulle de ju undvika. Inte tror jag att de vill ha tillbaka Peter Race egentligen. Nej, det tror jag inte. Jag tror att Paul och Gene ville köra sitt race, men de hade inget val. De var ju tvungna. Det var därför det var inte tvungen. Jag tror inte Marco, du är någon hel yllekille idag. Du säger emot alla sådana här grejer och tror på att det är någon sån här någon unik... Nej. De tog tillbaka dem för pengarna. Ja, men det skulle jag inte säga emot, för att det är ju det som är själva kärnan i det hela. Pengarna. Jag hade ju en teori att det här skulle ha skett reunion redan 91. De var ju inne på det. De tog ju kontakt med Ace och försökte liksom sondera vattnen redan. Men nu sitter du och pratar mot dig själv igen. Det är inte alls. För att de gjorde det för att de märkte att det började gå ut för. Nej, de märkte det 88. Men det där med Ace var ju att Ace var ju planerad att vara förband till Kiss på Hot in the Shade-turnén. Och det var jättelångt gånget och så skets det på grund av antagligen ekonomi. Pengar. Jag tror det var den här psykologen som såg i kaffesumpen att det här går inte. Jesse Hilsen. Jag ska dra om Jesse Hilsen i ett annat avsnitt. Jag har redan... Det här... Du såg att jag hade hittat bild på fanskapet där. Har ni sett det på den utav poddarna? Jag la in en bild på honom. Ett fint stort skägg har han efter. Var har du lagt in den någonstans? I din podd. Där du pratar om det där. Ja, det ligger någon på alltså. Någon. Nej, han är med där när vi pratar om det här oraklet som kom sen. Men Jesse Hilson, jag har ju hur mycket som helst att berätta om honom. Ja, han är speciell. Men om vi sammanfattar Alive då, att det är en viktig skiva. Absolut. Den satte, men vi har ju kommit fram till att tradition är viktigt och den har ju inte Kiss hållit. Det kom vi också fram till. Vi är lite oense om hur många live-skivor det kunde ha släppts. Vissa tycker det kunde ha kommit väldigt många, medan Bernt tycker att man ska hålla till traditionen och släppa lite då och då. 4 live-skivor skulle ha varit på Crazy Nights-turnén.
Ja, det är ju så att vi har ju kommit fram till vissa saker i alla fall och sånt här om Alive. Så att, men ska vi ta den värsta frågan då? Vilken är den bästa Alive-skivan? Ja, det är svårt att gå emot Alive 1 tror jag. Alltså, första Alive tror jag många kommer att välja eftersom den är så rå. Och liksom, men om jag ska... Sen får man ju tänka lite, vilken lyssnar jag oftast på? Alltså personligen, om jag ska vara riktigt ärlig. Trean. Då är det faktiskt inte Alive 1 längre för mig, utan då är det trean som jag lyssnar oftast på. Så att min favorit ska jag säga... känns ju jättekonstigt att säga. Det går emot allting om folk kommer tro att man är dum i huvudet. Men jag gillar Live 3 mest faktiskt. Ja, men om du lyssnar mest på det, då måste ju det vara din favorit. Ja, det måste ju vara det. Man ser vänner på Facebook. Hade inte jag 300, fan nu är det bara 120. Då är det nere i 30. Ja, men ingen orkar väl lyssna så här länge, får vi hoppas på. Var Rogers favorit också Live 3? Ettan. Johans? Ja, jag säger faktiskt trean, för det ligger liksom närmast mitt hjärta, just att den sättningen som tyvärr inte tycker jag har fått upprättelse, hur fantastiskt bra de lät live. Okej. Ja. Och Bernt? Han tar fyran. Millennium. Nej tack, det blir bra ändå. Nej, men jag är... Alltså det här är svårt. Vi brukar prata om känsla i det här programmet. Ja. Och känslan ligger ju på Alive. Medan kvaliteten ligger på trean. Så att den är svår. Ja, men nu måste du välja. Du kan inte ligga med båda nu. Bara en. Jo, det kan man. Det har jag hört. Det här, en bara. Tänk på nu att du är ett gammalt fan, Bernt. Då är det the originals or plus. Nej, han ska välja det hjärtat säger nu. Får vi höra här. Hjärtat säger Alive. Men resten av mig säger Alive 3. Men vänta nu. Vänta nu. Ja. Nu är det 2-2. Marco har utslagsröster nu. Ja, för mig finns det bara en. Och det är trean. Nej, för att jag tillhör jag tillhör inte era generation. Jag tror att det är en generationsfråga. För mig är det Alive 1. Och det behövs bara den egentligen. Jag behöver inte Alive 2 heller, för att det är så mycket som stör mig på det. Jag gillar det, men konceptet och alltihopa. Men Alive räcker. Sen kan jag lyssna på Alive 3. Det tycker jag är maffigt. Men det kan jag också göra. Men jag kan konstatera att jag lyssnade på den på jobbet efter Bernt hade ringt där och missförstått. Tänkte, jag måste kanske lyssna på Alive 3. Och det var väl inte så jag varit så här jättebegeistrad. För att det är mer som Alive, att jag kan ha den på, gå iväg och så kommer han tillbaka. Vi är här nu. Så, snart ska han börja gnissla här. Nu är rök i gitarren och allt det här. Det är så mycket grejer som passar in i den grejen att det är en klassiker för mig. Men jag förstår då för Johan och Daniel som är en helt annan generation, att för er är då Alive 3. Det kan jag förstå helt till full. Ja, jag känner liksom att vi behöver väl lite upprättelse vid 80-tals osminkade perioden som dissas. Tyvärr. Det tycker jag är tråkigt att det dissas. Nej, men absolut. Och precis som jag hyllar 70-talet också, att jag tycker liksom hela... men Kiss är ett fantastiskt band och har haft en otroligt häftig karriär. Sen har det varit upp och ner, men så är det ju för alla band. Jo, men ni som börjar på 80-talet, ni har ju fått den där känslan som vi hade på 70-talet på något sätt. Precis, absolut. Så det blir ingen större skillnad liksom. Att det blir ju rätt så enkelt att titta för att hur generationer påverkas. Det är ju som din dotter som du sa. Ja, precis. Hon är nästa generation sen. Ja, precis. Och för henne då är det naturligt med Tommy och Eric. Där vissa utav oss gamlingar har väldigt svårt att förstå. Ja, hon var ju med, jag tror hon var med och såg Ace på Grönan. Hon bara, vad är det här liksom? Så. Ja, men det är lite kul det ni säger här med olika generationer. Jag kan bara en kortis här. Jag pratade idag med min dotter, hon har precis fyllt 13 år, och så frågade hon, men kan du någon Kiss-låt? Ja, det finns ju en som är så jävligt bra som. Va? Jaha, Deuce. Det är hennes favoritlåt. Oj, det var... Och så var jag tvungen att fråga frugan då, men hon har ju varit med på några konserter. Vilken gillar du bäst? Forever. Riktigt tjejlåt. Men vi pratade om det här för... Jag kommer inte ihåg när vi pratade. Kommer du ihåg när vi var i Kungsan
på Ja. Dress to Thrill. Mm. Där stod pratat om det, flera gånger. där stod det små tjejer och diggade till 70-tals Kiss-låtarna och kunde texterna. Så att, De hade lyssnat på Alive. ja, garanterat. Garanterat. Avslutningsvis så vill jag ju ge en eloge och respekt för vi har ju väldigt, väldigt många lyssnare och tittare som kom in med Animalize 1984. Oavsett vad jag tycker om den plattan så måste man ge respekt till de som faktiskt har den som sin första skiva. Ja, absolut. Och är nostalgisk om den plattan. Och då har vi förstås en liten VHS-kassett som är kompanjon till den. Därför att Kiss under den här tiden valde att inte ge ut liveplattor utan livekassetter Ja, istället. då kom här. Så Vad att, hette den igen? Animalized Live. Just det, Animalize. Jag tänkte först säga Thrills in the Night, men så fan. Det är nog den video jag har sett mest med Kiss. Ja, det var ju bara den som fanns att tillgå ett tag. Ja, men den är Tänk på fortfarande det. bra. Men ska vi stänga butiken för idag och tycka Ja. att det var ett trevligt samtal vi hade? Jag vill bara säga att det är så kul att få vara del i samtalet här. Ja. Jag tycker det var sån, ni brukar säga den lättsamma podden, jag skulle vilja säga den glada podden. Alltså alla är så glada och trevliga. Så det Jo, kan vi men- lägga till där. Men det bygger ju på att man ska ha respekt för varandra. Ja, Absolut. Det är ju Och det- jätteviktigt i ett samtal och det är det som ska vara ett runda bordssamtal. Att jag behöver inte tycka som du Daniel och det gör jag inte alla i frågor. Nej, men jag måste ju kunna respektera att du tycker vad du tycker. Ja, men du har haft konstig inställning idag, Marco. lite märkligt. Nej, jag vill bara inte att ni ska förstöra illusionen utav min Alive-skiva. Den är jättelive. Den är så live. Den är så live den kan vara och inga pålägg. Då Så får där vi- är en Då Kiss-konsert. får vi visa den respekten till Marco Ja. och tacka för idag helt Ja, enkelt. vi tackar för idag. Så ha allihopa, ha det så bra. Så Ja. att, fortsätt Ja. nu, för det här kommer ju precis. Det är den 27 december när den släpptes, den här avsnittet. Så att, Jullov. ja, Det så är att, jullov och alltihop och nyårsfiran. Så vi förstör inför nyår här med Alive-diskussion här. jo, men de har ju kommit över julmatsfrossan. Ja. Nu är det pizza som gäller. Så det enda de har att vänta sig på det här året, det är ju Bernt som innan nyårskarameller där vi ska gå igenom året som har varit. Ja, är de sura eller salta i år? Ja, jag har gjort ett jättebra upplägg så det blir inte som förra året när vi gick igenom varenda jävla avsnitt. Inte sådana idiotier. Nej, men vi har ju Nu ska gjort... vi dra upp de sämsta idioterna vi har haft med och de bästa personerna. Nej, vi kommer vara jättesnälla. Vi kommer vara jättesnälla. men vi gjorde ju 100 program i år. Gjorde Ja. vi inte det? Nästan. Ja. Nej, det har vi inte. Det kan inte. Vi ligger över 150 i alla fall. Ja, Totalt. det är bra. Ja, det är Ja, jättekul. så att det är på väg till 160 tror jag nu. Mm. Snart. Så att vi tackar och så får ni ha det så bra nu då. Detsamma. Ja, gott nytt år om några dagar då. Ja, just det. Då är det Och gott. Bernt ser jag imorgon på det. Trevligt. Bernt ser jag imorgon på det Balls of the Walls eller vad var det för någonting? Ja, Balls to fast- the wall. Fast det är i realtid. Ja, kommer du hänga upp den på väggen? Alltså din och min tid. Ja, är jag ska Nu inte börjar hänga med upp min. tidsresan här igen. Ja, vi börjar. Imorgon ska Bernt och jag hänga upp ballarna på väggen där i alla fall. Ha det Ja. så bra. Hej då. Hej Hej då. Hej.